Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon, hjärtligt välkomna ska du vara till Fotbollsmorgon. 7 juni, vecka 23. Per Frykebrant, Elsa Alm och David Fjäll är i studion. Vilken uppställning. Is in the house. Verkligen, ja. Verkligen. Hur är läget? Ja, men det är bra, det är bra. Man trodde att igår skulle bli en liten så här avkoppling från fotbollen med bara en liten så här cupfinal mitt på dagen, men i övrigt liksom lite ledigt från det. Händer inte så mycket ändå. Om det gjorde. Ja, ja. Man får aldrig en lugn stund. Nej. Om den här skiten. Elsa, jag noterade vi följer varandra i sociala medier. Det gör vi är inte bara vänner IRL utan även i den digitala världen. Så vilket jag tycker är stort. Ja, verkligen. Verkligen. Visst är det fint att man har möjligheten att gå och kolla på sitt favoritslags träningar. Ja, jättemysigt. Och varför borde alla ställas upp och få en lavett som vill se till så att det stängs? Alltså det är ju så dumt så det finns inte, framförallt i Sverige. Mm. Det finns ju ett lag som faktiskt har börjat stänga fler träningar. AIK? Ja, också Hammarby. Ja. Och då är det ju så, alltså, resonerar man kring det så är det ju absolut om man ska träna in någon typ så fasta situation-grej. Men utöver det så är det ju bara dumt att stänga trams. Träningarna. Verkligen alltså. Mm. Jättetrist. Vem var det nu som fick trams i ansiktet i KU? Vem var det? Det här är inte en fråga, alltså det är en genuin fråga. Ja, men för han som säger det är liksom en äldre, jag tror att han är moderat tror jag, som säger det till en socialdemokratisk minister, är det inte så? När är vi ungefär? Jag tror att det kan vara 90-tal. Jag tänkte, du kollar på Per. Ja. Det känns lite så. Ja, men han är sådär som ska hjälpa oss sen när vi blir... Ja, vem var ordförande för KU på 90-talet? Jag tar den inte på volley. Nej. Det gör jag inte. Men är det inte Göran Persson som kan ha fått det i huvudet? Ja. Mycket väl. Mm. För nog... Det låter annars som att han skulle säga till andra. Ska jag berätta någonting annat som är trams? Ja. Mm. Det är ju att idag så flaggas det tydligen i Norge för att på något sätt hedra unionsupplösningen 1905. Alltså de ger sig inte. Småsinta alltså. Det här är... Småsinta och är provokativa på ett sätt som gör att snart så tar vi tillbaka Norge. Införlivar dem i Sverige. Exakt. Befriar dem från sin egen idioti. För det är ju nu, men ni vet väl vart unionsupplösningen skedde? Berätta. På Stora torget i Karlstad. Så vi har en stor staty där, fredsgudinna. Alltså den är enorm. Ja. Med en då gudinna som står på ett norskt huvud, antar jag att det är. Men så jag blir påminn om det här varenda jävla dag. Nu får ju du ta ditt ansvar här och dra ihop ett gäng och börja riva staty. Ja, men jag tycker vi gör samma sak som med Zlatans staty. Gör vi över den där unionsupplösningsstatyn och river den nu. Mm. Eller bara bort näsan. Skicka tillbaka den till Oslo. Ja, nu. Ja, precis. Vilket move det hade varit. Ja, verkligen. Nej, det är ju... Hela den där unionsupplösningen är ju... Det var ju roligt, för nu är det ju då 7 juni. Det var inte då unionsupplösningen skedde, utan det var då de bestämde sig för att de vill ha någon form av lika rättigheter. Liksom. Mm. Någon sån där konstig grej. Så hade de ju på hösten där, hade de ju folkomröstningen. En ganska rolig folkomröstning. 400 000 deltog. 39 950 röstade för. Mm-hmm. Och 50 som röstade emot. Mm. Och de är numera hedersmedborgare forever i Sverige. Ja, exakt. Ja. Vilka kungar. Exakt. Ja, exakt. De sitter i riksdagen allihop. Det gör de. Ja, alldeles ättlingar. Det är vårt gäng. Ja. Göran Persson. Ja, men så det är oklart vilken flagga de flaggar med norrmännen idag. Dock. Det borde ju vara unionsflaggan, tycker man. Då är det mer okej. Ja. Yep. Verkligen. Lite signal om att de saknar oss. Ja, verkligen. På riktigt så tror jag att de gör det. När de sitter där borta med sin olja. Det vore roligare med om vi har varit en del av Sverige. Det, alltså, mer och mer när man pratar med norrmän, det kommer ju upp
mer och mer nu att vi borde vara ett land. Ja. Det gjorde du inte för 10-15 år sedan. Nej, därför deras krona är fan sämre än våran. Exakt. Det ser ju... Trots att den är oljedopad. Ja. Alltså tänk hur dålig den krona. Alltså, ska vi börja kalla det för norska pesos? Ja, det är det. För norska kronor. Du, vi har en liten efterlysning också. Om det är någon av er som lyssnar eller kollar på oss och känner Joakim Benon. Mm. Nej, det gör jag inte. Men, eller Elin Kastlander. Mm. Någon av de två. Så får ni gärna hojta. Vi upprepar. Känner du Joakim eller Elin? De har efternamn också. Låt oss ta dem. Benon och Kastlander. Viktigt. Så måste vi få tag på dem. Mm. Och det är Otto som jobbar med oss. Som, han kan knappt inte sova. För att han bara vill få tag på dem. Ja. Mm. Men ni såg ganska ut i morse. Det var, han var trött. Som ett vrak. Verkligen. Varför vill han få tag i dem då? Det är... men jag kan inte berätta det. Mm. Jag vet, men jag kan inte berätta det. Spännande. Ja. Låter som en liten cliffhanger. Ja. Det är en av de finaste cliffhangerna du har råkat ut för, tror jag. Ja. Du, Ardy Striver, en konstnär. Ja. Mm. Han har gått ur tiden. Så är det. Ja, tråkiga grejer. Väldigt tråkigt. Han målade affischen till EM 1992. Mm. Fantastiskt EM. Ja, på tal om att vilja mygga av våra grannländer. Så är det ju någonting vi borde ha gjort där och då. Jag gillar ju Danmark och jag gillar att de vann. Men det var ju vårt EM-guld. Det där. Nej. Jo, de fick ju platsen gratis. Vi var ju bäst i det mästerskapet. Alltså vi var fruktansvärt dåliga mot både Tyskland och Frankrike. Vi vann ju vår grupp ganska klart. Mot Tyskland var vi dåliga. Ja, det skulle liksom såhär, vi förlorade, var 3-2 eller någonting. Ja, men det var ju aldrig riktigt. Nej. Så vi var ju sämst när det gällde. Ja. Där. Men vi var ju bäst i gruppen där. Sen så, Danmark fick väl sin lilla gratis plats där. Nej, men det var på grund av Jugoslavien som blev portade. Just det. Mm. Men Sovjet fick vara med. Ja. men de höll liksom inte på att kriga då. Just nej, där och då. Nej. Det var ju mer någon form av OSS. Oberoende status samvälde. Ja. Och sånt där hette de väl. Mm. Men du, det som var roligt. Jag behöver alltid dra upp den. Ungefär som man har tics. Och det är ju Svennis. När han var expertkommentator. Mm. Han var ju en svinstor och bra tränare då. Och vi hade ju liksom skickat ut honom i stora fotbollsvärlden. Han hade ju varit i Portugal och Italien och liksom haft alla de här världsstjärnorna. Och då var det ju han, Papin var ju just världens bästa då nästan. Mm. Och spelade i Frankrike. Mm. Och när han får frågan typ ungefär som Svennis, du som är så stor tränare och kan de allra bästa spelarna. Mm. Vad kan du säga om Papin? Mm. Då svarar han bara i rollen som expert. Papin! Det är bra. Kung. Punkt. Mer behöver man inte. Nej. Mer behöver man inte. Nej, precis. Alltså, ner med allt expertpoddande om fotboll. Ja. Bara liksom, direkt, kör Svennis liksom, hela vägen. Mbappé. Mycket eller bra. Var det något annat här? Det var något, om det är VM 94, han också är expertkommentator. Jag vet inte om det exakt är målet när den här frisparksvarianten. Ja. Ja, just det. Då säger jag, ja, exakt. Man reagerar på det varje gång man ser den. Ja, visst. Fantastiskt. Vilken variant. Underbart alltså. Ja. Det är ju äkta känslor i det, istället för att ha någon, så här, någon analys färdig. Ja. Bara den reaktionen är ju toppen. Alltså hellre det än de experterna som sitter och berättar det som händer. Ja. Det vi precis har sett. Ja, det är jättebra passning. Nästan som att det är radiosporten. Vi har precis sett det. Du får berätta varför det händer eller om det är någonting. Du, vi har ju en Anders Björk var det. Anders Björk? Ja. Ja. Mm. Ja, känns som brand. Verkligen. Ebbe Karlsson, jag brukar ju få höra att jag är nutidens Ebbe Karlsson. Ibland. Anders Björk pratar på Carl Lidbom. Vad sa du att du var? Nutidens Ebbe Karlsson, lite renässansman. Gör lite vad som helst. Mäktigt. Ja. Ja. Det är det jag själv som har gett mig det smittnamnet. Det är du själv. Ja. Så gissar jag att jag är ganska nöjd med den. Ja, absolut. Jag är väldigt nöjd med den. Det smittnamnet. Det har inte satt sig riktigt. Nej. Så du, vänta, då är det inte trams, utan du ska veta hur det är de ropar ut. Ja. Men trams är någonting annat då.
Men det här var ju mäktigt ändå. Alltså, när det hettar till i KU så är det ju, då är det ju bra TV. Ja, och det är där det ska. Är det någonstans det ska hitta till? Så är det KU. Men du, vi har en häftig dag idag. Vi har Patrik Eriksson Olsson med oss. Ja, på tal om EM92. Hans storebror. Gör ju första målet. Ja. Janne Eriksson. Vi har Pablo Pinones Arce med oss. Mm. Vi har Lasse Granqvist med oss. Vi har Sead Haksabanovic med oss. Vi har Sean Sabetkar. Mycket bra. Ja, och han har ju spelat i Värmland. Jajamän. Otroligt. Jajamän. Och Hans Mattisson. Mm-hmm. På torsdag. Ja. Men ändå. Ja. Han får ändå vara med. Vi ska fortsätta grotta lite grann i Zlatan. Ja. Som har slutat. Mm. Har ni följt hela allting som har hänt i Milan? Snacka om att en klubb som håller på och imploderar. Bara för att göra en recap för de som inte vet. Zlatan lägger ju ner. Mm. Det kanske ni inte har koll på, men nu vet ni det. Mm. Zlatan det var nyheter för mig. Ja, det var det. Tack David. Nu har det kommit till Göteborg. för er andra nere i Göteborg så kommer de om ett år. Men nu har ju Elsa rört sig upp till Stockholm som får det här. Så fint att få nyheter. Nyheter för alla. Då måste jag ringa hem och berätta. Precis. Ja. Kan du gå som en kung på, eller drottning på Avenyn? Verkligen. Ja, hela veckan. Kan du så flygglad? Ja, har du hört att Zlatan slutar? Du, han har lagt av nu. Otroligt. Nej, googlar. Då är det i alla fall att Paolo Maldini, som är den som har varit sportchef och på något sätt rattat väldigt mycket av det som komma skall vad gäller transfers till sommaren, har ju tydligen ställt krav under ett års tid på att de måste förstärka mera. De gick in i den här säsongen då som mästare, men förstärkte inte tillräckligt mycket. Mm. Och nu ville han då liksom, ja, men att nu måste vi vara Milan mera. Och hamnade i ett möte då med ägaren. Ja, som jag tror att de ägs utan någon form av investmentfond. Ja, amerikansk ägare. Exakt. Mm. Och där har de börjat tjafsa och blivit ganska liksom högt tonläge. Mm. Varpå de sparkar honom och vdn Massara. Mm. Smack rakt ut. Och det är konsekvenser av det är bland annat då Ruben Loftus-Cheek som är på väg dit. Och Arnautovic och andra. Mm. Vars agenter ska dit och prata kontrakt har ingen att prata med längre. Så då har det rätt många dealar på att falla som han har hållit på att jobba med under längre tid. Så just nu så står de utan sportchef, utan vd, utan den största stjärnan då som har lagt av. Så man får säga att det är en kris. Plus att för Zlatans del så hade han säkert pratat med Paolo Maldini om liksom den framtida roll i klubben. Mm, och det som mellan raderna verkar då liksom hamras fram är ju att de har problem med starka personligheter. Mm. Att Maldini som en ikon måste liksom bort, de klarar inte av att hantera det. Mm. Då undrar man, vad händer med Milan nu? Mm. Är det en jättekris vi ser framför oss? Det kan nog vara, alltså, jag tycker, Maldini kom ju fyra år sedan. Alltså, han har varit med och byggt det här nya Milan från liksom det, man får ju komma ihåg i vilken liksom kaos det var när han kom, och också några år in på det. Sen så den här säsongen, jag menar, på pappret ser det ju bra ut, men det blev en Champions League-plats, eller semifinal i Champions League. Kanske Champions League-plats, det beror ganska mycket på vad Juventus får också. Det är ju, så att säga, det har varit ganska mycket kaos under året också. Jag menar, interventioner med fansen på läktarna också. Så jag tycker att det blir ju lite, alltså, vad ska man säga, det är amerikanska ägare, det känns ju som att det är det här det brukar bli då. Mm. Du har väl sett det ganska nära med Chelsea. Katastrof. Och nu kommer väl de amerikanska ägarna här kanske köra lite kombinerad sportchefsroll också. Men det här är ju inte bara en vanlig sportchef i Maldini, utan det är någonting mer. Mm. Alltså man märker på när liksom, tweeten från Liao, jag tror Mike Magnan la också upp, det var några fler, man märker att det här är inte bara en vanlig sportchef. Det här är liksom, på samma sätt som Zlatan inte bara var en spelare, så är Maldini inte bara en sportchef, utan är någonting mer. Många av de här spelarna har kommit till klubben ganska mycket på grund av Maldini. Och är man Liao nu, har skrivit ett liksom 4-5 års kontrakt, man är nog inte jätteglad just nu. Nej. Så lite liksom minikaos. Men så tror jag att säga det, för det är ju Milan tillsammans med 4-5 andra klubbar nu i Serie A som är amerikanska ägda på ganska liksom
premissen att inte lägga ut för mycket pengar här och nu, utan se hur kanske man kan förändra liksom, strukturen framåt med ett Superliga eller liknande och inte våga lägga så mycket pengar. Det är väl det man ser. Kanske en haltande jämförelse, men låt oss vända blickarna mot västkusten i Sverige. Mm. Ni har ju en klubbchef som ändå får liksom i er kontext betraktas som en legendar. Håkan Mild. Såklart. Liksom när det nu stormar så mycket och är på det sätt som det är, hur mycket liksom skyddas han utifrån just namnet och det han har gjort som spelare i synnerhet och även då förra vändan när han var inne som sportchef? Ja, men alltså en del kanske, för samtidigt så ser man ju att väldigt mycket, alltså om man kollar på sociala medier och sådär, så får han ju väldigt, väldigt mycket kritik. Så jag tror att det är klart att det kanske skyddar honom lite, men det gör ju honom inte untouchable liksom. Samtidigt så tror jag också att det kanske mer handlar om att väldigt många också pratar väldigt gott om Håkan Mild, människor som har varit i klubben och någonstans ändå pratar om det liksom i poddar och liknande, att han är mångt och mycket kamratgården för väldigt många liksom. Och det är klart att det är svårt att rucka på en sån person eller kritisera en sån person liksom. För det är alltid svårt här när en legendar, alltså låt säga då Paolo Maldini hade liksom, men har han gjort allting rätt? Han har ändå varit sportsligt ansvarig. Säsongen som har gått har inte varit... Men han ska ju inte stå utan kritik. Nej, det är det som är grejen. Men det blir svårt på något sätt att attackera, eller attackera, att kritisera. Mm. Kanske, och göra det liksom nyktert. Därför oavsett om man kritiserar, tar då Håkan Mild nu med all rätt, så blir det ändå att det är ändå Håkan Mild. Det är inte en vanlig klubbchef. Det är liksom, man kan aldrig runda det. Nej, men så är det ju. Sen sett till Maldini så får man väl också säga att han har varit i Milan, ja, men som du har nämnt, i x antal år nu. Och det är klart att alla år kommer inte vara liksom fantastiska, utan man kommer göra sämre år även som sportchef. Liksom. Men när det kommer till Håkan Mild så tror jag också att han tog över IFK Göteborg i ett ganska prekärt läge. Han har på något sätt också liksom vänt lite trenden kring ekonomin och liksom någonstans också fått fart i klubben när det kommer till de delarna. Att vi nu är i den situationen vi är i, det är ju såklart att han och många andra i klubben förtjänar kritik för det. Sett till också att vi har gjort kanske två svaga vinterfönster, vi står liksom och sparkar en tränare några veckor innan säsong. Nu är vi återigen liksom på kvalplats och det ser ganska tufft ut, nu är det ju liksom kris. Och det är klart att man måste också kunna vara kritisk till de delarna. Men ja, allt är inte liksom nattsvart, utan det finns ju nyanser i det. Låt oss kanske stanna kvar där, för att jag har stört mig lite grann på att alla har sagt att nej, men Blåvitt är ingen kris i. Den hade vi i vintras. Vi är ur det och allting ser så mycket bättre ut. Vi spelar bättre fotboll, man ser tendenser och... Ja, de har kallat till presskonferens här nu vid 10 såg jag förut. Ja. Precis när vi gick in i sändning. Några kompisar som har skickat det till mig här. Då är ni ny tränare då? Det får man anta. Ja. Och jag läste också en dansk tidning i morse som pekade på att det var en tränare från något lag som åkte ur Superligan precis i Danmark som är aktuell. Mm. Han tog upp dem i Superligan och nu har den precis vänt ner igen. Så vi får ju se lite vad det blir, men vi får väl utgå ifrån att det är en ny tränare som är på en gång. Ja, verkligen. Men för att kan... Blåvitt ska ju liksom inte vara nöjda med att spela bra och inte vinna fotbollsmatcher. Nej. Och det ganska länge känns som att ni har lurat er själva med, kanske inte du, men omdömet har varit att nej, det är ingen riktig kris, det ser mycket bättre ut. Spelarna verkar gilla de här. Ja. Fan, ska de gå ut och säga, nej, bort med de där två luffarna. Det går ju liksom inte. Nej, men matcher vinns ju inte. Nej, men det är ju det. Jag tror att vi har kunnat gömma oss lite bakom att vi har haft ett ganska tufft spelschema också. Om du kollar varje enskild match så är det ju såklart att så här, när vi har några få plumpar där det är så här, okej, här kanske vi borde ha tagit poäng. Värnamo hemma i en sån match. Man kan prata om BP borta även när vi möter dem i en formtopp. Och de är väldigt, väldigt bra just nu. Men såklart också kommer ju bottennappet i helgen när vi liksom torskar mot Mjällby. Så jag tror att man kanske har gömt sig lite bakom att vi har haft ett ganska tufft spelschema. Problemet är ju nu när vi får Mjällby och sen Sirius nästa helg, därefter var Halmstad. Att det här är ju matcher vi måste ta poäng i. Och då är det jätteproblematiskt att det som i lördags ser sämre ut. Lördags var ju ett steg tillbaka. Så jag försöker kolla upp vilka lag det är som har åkt ur och nyligen kommit upp. Så att kanske man kan få en hint om vem det kan vara. Ja, vem Håkan Maldini har lyckats trolla fram. Nej, men Askau
om jag uttalade rätt på danska, Askau. Heter tränaren? Precis, jag läser en A.C. Horsens. Horsens, ja. Okay. Du känner till det? Mm. Ja, jag är svag på dansk fotboll, måste jag erkänna. Jens Bertel Askau. Ja, okej. Okay. Vad vet vi om honom då? Tipsbladet. Ja, inte mycket. Ja, men bra namn. Ja. Alltså, vad heter han? Jens? Nu ska vi se. Ja, men ge allt på honom. Ja. Ja. Man tar ju... Hur gammal är han? Ja. Alltså... 30 plus. Ska jag känna sig, jag fick den artikeln skickad till mig precis när jag gick in. Så annars hade jag kollat upp lite mer. Men jag har ju såklart inte sett någonting av... Eller såklart, men inte sett någonting av danska superligan. Så jag kan verkligen inte svara på... Nej. Vem det här är, men den danska invasionen fortsätter, kan vi ju konstatera, ja. av allsvenskan. Men det har väl gått bra hittills. Ja, men det får man väl ändå säga. Ja. Alltså Glenn gör det bara, ju helt okej liksom. I Norrköping. Ja, man ju och framförallt Henrik Jensen. Henrik Jensen, vår kompis som vi ska käka kroppkakor med. Just det. Gud vad härligt. Ja. Oerhört men härligt. Men det man ska kanske säga också, nu vet inte jag om det är så den här rekryteringen går till. Men jag vet ju också att Blåvitt kopplades ju samman med den här rekryteringsbyrån tidigt i våras. Som faktiskt rekryterade Henrik Jensen och Martí Cifuentes till Hammarby. Och Jensen till Kalmar då. Och det är ju mig lite hoppfull. Ifall det är så att de någonstans har scoutat ut den här tränaren. Och någonstans också har hjälpt oss i den rekryteringen. Mm. Det tror jag kan vara bra. Men hur stressad är det över läget? Eller hur stressat är det i Blåvitts krets här över läget? Vi sitter på något sätt i samma båt. Ja, nej men nu är det ju alltså väldigt stressat såklart. Jag tror att, alltså som jag sa tidigare, så har man någonstans kanske kunnat gömma sig lite bakom att vi har haft ett tufft spelschema och att så här, väldigt många av de matcherna som vi inte tagit poäng i är liksom matcher som vi historiskt haft svårt för. Men såklart, nu står vi här på 11 omgångar och 0 vinster liksom. Eller en vinst mot Degerfors. Och det är klart att det gör ju också att vi ligger på kvalplats. Och kollar man någonstans runt om i tabellen så är det inte så tydligt som förra året att det finns liksom räddningsplankor. Förra året var ju någonstans Helsingborg och Sundsvall ganska tydliga någonstans räddningsplankor för alla andra. Säg till att de höll en ganska mycket lägre nivå. Mm. Även om Helsingborg gjorde en ganska bra höst. Slagpåsarna är ju bättre i år. Så är det ju. Alltså det är mycket jämnare. Och dessutom att vi också har AIK där nere som såklart också har andra ekonomiska förutsättningar än vad typ GIF Sundsvall och Helsingborg hade förra året att liksom kunna plocka in under sommarfönstret. Och där kan man ju också se att trenden pekar kanske lite mer uppåt spelmässigt från AIK de senaste matcherna. Ja, åtminstone den senaste matchen. Ja, exakt. Alltså så, kring daget liksom. Men nej, alltså just nu börjar jag känna mig väldigt, väldigt orolig. Och det är klart att så här, nu är det någonstans kris. Nu får man göra det som kan för att rädda det här kontraktet. Och det är klart att långsiktigt så gör det mig också irriterad. För det gör ju också att om vi ska rädda kontraktet, då kommer vi kanske behöva plocka in människor eller spelare på lån. Vi kommer kanske behöva göra ett dyrt fönster. Vi kanske kommer behöva ta liksom korttidskontrakt bara för att liksom rädda upp på vissa positioner. För det är klart att vi också är ett ganska skadedrabbat lag just nu. Och det gör den ju såklart ganska, ganska orolig. Han är född 82. Ja, ganska ung. Han fyller 41 den 19 augusti. Och har ju också spelat bland annat i lite större klubbar som Silkeborg, Kasimpasa och innan Isaksson. Norwich. Och han gjorde en match i Millwall. Ja, han ser, kollar man bilden till höger så han ser ut som en Millwall-spelare. Verkligen. Millwall-kompatibel, ja precis. Han har inte haft en jättehög vinnprocent i just Horsens. I Horsens. Nej. Det är väl nere på 39 då, procent. Men i klubben han var innan då med 33 matcher i HB Torshamn så vann de 72% av alla matcher. I Horsens verkar han ha problem med att släppa in mycket mål. 128 gjorda, 131 insläppta på 89 matcher. Hans totala vinnprocent är 43%. Torshamn, det är liksom färöiska ligan. Ja, så är det ju. Ja. Bra record i färöiska ligan. Där är han kung. det kan gå bra. man får ju se om det är han då. Men det är väl det kanske hetaste ryktet man har den här morgonen i alla fall. Dansk media rapporterar. Är det kul att få en ny tränare? Jag är inte så jävla glad i det alltid. Sånt är kul.
Ja, vi ska prata om Tottenham med Sead Haksabanovic som hade honom i Celtic faktiskt. Själva processen är ju kul inför. Alltså om man inte gör det mitt under säsong, eller i princip mitt under säsong som vi har gjort. För då går man ju liksom och hugger på varje rykte och liksom, alltså blir någonstans taggad och får liksom hopp varje gång. Sen när personen väl landar så kan det ju ibland bli att man får lite blandade känslor inför det. Och då kollar man ju upp vad de har gjort historiskt och sådär. Den här bilden vi ser framför sig, otrolig tröjreklam. det farliga huset bara. Nu vet jag inte vilken klubb det här är han representerar här. Han möter i alla fall Foppas Red Bull. Exakt. Men du, han var ju försvarare när han spelade. Så det är ju fina grejer. Ja, men såklart. Ja, passar er perfekt. Ingen jävla glad fotboll här. Ja, alltså jag tror ju att Blåvitt kommer förändra ganska mycket sitt sätt att spela på också. Om man lyssnar lite men vill på... du det? Alltså så här. Både och. Jag tror att ska du locka unga spelare och någonstans förädla dem. Så är det viktigt att man någonstans spelar en attraktiv fotboll. Som dels görs ute i Europa. Så att människor också ser att de kan komma in i det spelsystemet i Sverige. Och kunna liksom komma utomlands. Men också att så här, det är någonstans det som kanske får folk att söka sig till klubben. Vi märker ju att så här, om du kollar lite på vad IFK någonstans är starka kring liksom, ekonomiska utsikter och sådär. Så är vi ganska bra på att få upp människor från akademin. Det är helt okej på att liksom, göra försäljningar och sådär. Det vi någonstans är ganska svaga på det är att plocka in spelare, förädla dem och sen få dem sålt. Och det tror jag blir mycket enklare ifall du har ett spelsystem som någonstans... lockar människor till klubben och någonstans ja, men får dem att tro att de kan utvecklas i IFK Göteborg. Det tror jag är viktigt. Jag är inte beredd att hålla med faktiskt. Är det så? Nej, därför att när Blåvitt var som allra bäst så var det absolut ingen attraktiv fotboll. Men däremot var ni jäkligt bra på att förädla och utveckla spelare. Var det inte att vi ganska mycket hade ett spelsätt som där och då var attraktivt vet jag inte. Men kanske någonstans låg mer i tiden. Ja men kanske, eller så här, det fanns en tanke med hur man, ja, men ta Roger Gustafsson som konstaterar att det finns inget lag som har snabbare forwards än vad vi har backar. Mm. Därför kan vi stå högt upp och pressa liksom, ligga högt upp i pressen på något sätt. Men det var ju egentligen ingen fotboll om man jämförde med de italienska lagen som var gångbart där riktigt. Utan ni hade ju ert sätt att spela. Jag tror ju någonstans, nu kommer man låta som stockkonservativ, men att vissa klubbar kanske har ett sätt som både man på läktaren... känner igen sig i, så här spelar mitt lag. Men också det, jag ska inte säga liksom att ett lag ska alltid spela på ett visst sätt. Men det viktiga är ju bara att vinna fotbollsmatcher. Jag tror att det enda sättet att verkligen utveckla folk och att folk vill gå någonstans, det är att man vinner fotbollsmatcher. Så att det här spelar attraktiv fotboll. Förstår du hur mycket mer, alltså om man tänker det i ett, om Blåvitt och mer självbild så är det ju inte bara att vinna allsvenskan utan ni ska också spela ute i Europa. Då kanske man måste ha ett sätt att spela fotboll som är gångbart där. Mm. Och jag tror inte att ni kommer hitta en modell där ni har spelare som gör att ni kan gå riktigt långt genom att spela ut lag i Europa. Utan det måste vara andra liksom, kvaliteter man har i laget och på det sätt som man spelar. Men framförallt så är det väl att vinna matcher och vinna allsvenskan. På en större nivå, typ där vi bifar i England till exempel, så är det klart att de tränarvalen som Tottenham har gjort på slutet, de borde ha varit i Chelsea. Och de tränarvalen vi har gjort borde vara i Tottenham. Mm. Därför vi ska inte spela någon attraktiv fotboll. Vi ska helst vinna med 1-0. Men för er är det viktigare egentligen att det är vackert. Alltså en 4-3-seger är viktigt någonstans. Mm. Och att bli underhållen på ett sätt på Tottenham Stadium. Mm. Så det är liksom någonstans så är det liksom anledningen till att man börjar hålla på ett lag. Jag vet hur många som kan störa sig på att Arsenal inte är det som de växte upp med en gång i tiden. För att de har blivit mer Tottenham på det sättet de ska spela. Så det är vanskligt med att byta liksom sättet som en klubb spelar. För det är så mycket tycker jag i identiteten i det. Nej men såklart. Alltså, det tror jag ligger någonting i det. Utan vi måste ju hitta någonstans vår väg i det. Att spela en attraktiv fotboll, absolut. Det kan ju vara viktigt. Men... det viktigaste är ju som du säger att vinna fotbollsmatcher och göra det någonstans kul att vara i klubben. Däremot så tror jag att Ola Larsson har varit inne på det i diverse intervjuer att
I någon mån så handlar det lite om att så här, hitta vad är liksom Blåvitts identitet. Det kanske inte går att göra som han har gjort i BP eller i Hammarby, utan det handlar ju någonstans om att hitta vad är vår grej. Och han är ju ganska mycket på att så här, kapitalisera liksom på det publikunderlaget som vi har, på det någonstans trycket vi kan skapa, på liksom någonstans ja, men att vara det som vi kanske har varit med liksom omställningar och hela den biten. Att det är någonstans det som är lite Blåvitts identitet, snarare än att spela liksom med tre back eller liksom, ja, hela den biten. Men jag tror också att så här, det är klart att vi behöver lite se över dels ifall vi har någonstans den bästa taktiken för att vinna fotbollsmatcher, om det är det absolut viktigaste. Men också att så här, om vi ska spela på vårt traditionella vis, att vi också ser till att göra det attraktivt även för de unga talangerna. För det är klart att det är någonstans det, en av de viktigaste grejerna för att ta oss tillbaka till toppen, tror jag. Mm. Jag vet att jag lyssnar på den här hunden katten glassen med Värnblom och Bjärsmyr är ju favoriten där. Anne gör det så, alltså, man har inte hört honom jättemycket podd alltså, tidigare i hans karriär. Men jag tycker verkligen att han är, tar för sig. Ja, han är skitbra. Ja. Och sen är det Tobias Hussein. Där vet jag att Värnblom är ju så otroligt mycket att ni måste börja spela mer modernt eller mer attraktivt. Och det får liksom, han hatar någon form av 4-4-2. Ja. Och liksom att det är nästan överordnat än att vinna matcher. Jag tror att det är så enkelt som att, ja men, kolla Sveriges mest framgångsrika förening. Mm. Jag ska inte vilja påstå att de spelar just attraktiv fotboll. Utan det är ju deras, de är ju individuella briljansen som gör att de klarar av rätt mycket just nu. Alltså de har överlägset bästa spelarna på nästan alla positioner. Absolut. Och då är det såklart Malmö man pratar om. Jag även tror om jag liksom vill vända mig mot Sveriges mest framgångsrika, eftersom vi har våra två Europa-titlar, men det är en annan. Men i svensk kontext så är väl inte ni det lag som har vunnit mest. Och kolla maratontabellen så är ni Sveriges näst bästa lag, inte bästa. Och kollar vi Champions Leagues maratontabell så ligger vi fortfarande före Malmö. Men det är en annan diskussion. Men det viktiga är ju alltid att man utgår från hur det är i sin nationella liga. Det är den viktiga. Nu stänger vi den. Ja, men då tycker jag ändå att de har försökt anpassa spel också för att klara Europaspelet. Och det tror jag nästan är det viktigaste om man verkligen vill bli ha ambitioner där. Och samtidigt så här, det är ju någonstans ett lag som jobbar ganska mycket med att ta ganska mycket bollinnehav. Som också någonstans har plockat in ganska mycket ungt. Där det är liksom, om man tar Ali ska liksom utmana en mot en. Alltså det blir ju liksom, det är ett lag som just nu är ganska kul att kolla på liksom. Så det är klart att de kanske också har gjort en del förändringar med Rydström som nu tränare. Lovande dock med lite influenser från Millwall dock, tycker jag. Det är verkligen coolt. Göteborg. Ja, det är bara all right. Om vi ska säga en sista sak alltså kring liksom, om det ska vara kul att kolla på eller sådär. Jag tror också att det någonstans är viktigt att så här, oavsett vem som kommer in eller hur man ska spela, så tror jag att det absolut viktigaste för att få igång det är att ha en tränare som någonstans verkligen, verkligen tror på sin idé. Och det är väl någonstans det som man får hoppas på, att man verkligen tror på det man gör, för det tror jag är viktigast om man ska få med sig liksom en grupp som är ganska, ganska spretig och med ganska många liksom, ja, med tidigare stjärnor och sådär. Man måste tro på sin idé och kanske ha pondus nog att genomföra den. Det tror jag är viktigt. Låt oss backa bandet. 22 år tror jag nästan att det är. Och herr Fjäll får för sig att gå till Stockholms stadion för att kolla på fotboll. Det har varit mycket snack om en ung, bra spelare ner från Malmö som ska komma upp och möta Djurgården på stadion. Så jag kliver dit. Det är ju Zlatan som ska spela. Och han gör ingen besviken i den här matchen. Han har precis sänkt Gnaget, mitt kära AIK, nere i Malmö. Och nu är det Djurgården som väntar på bortaplan i den tredje omgången. Det är alltså samma Djurgården som året innan i Superettan vunnit båda mötena mot Malmö med 2-0 och 6-1. Och det är ett självsäkert Djurgården som konstaterar att visst, han kan hålla på och latcha med Gnagarna, men här passerar han inte den här backlinjen. Det där ser ut som ett pojkband. Det är tuffa killar där i den här backlinjen. Och hårda på riktigt. Och de uttalar sig inför matchen och säger: här kommer du inte förbi Zlatan. Här är det stängt. I denna backlinje är alltså Patrik Eriksson Olsson.
Och han fick känna på hur det var att spela mot Zlatan. Och på riktigt, när jag tänkte tillbaka på vad man har sett runt Zlatan, så är det just det här målet på stadion som han gör. Och där, Patrik, välkommen först till Fotbollsmorgon, så är ju du en utav dem. Han var ju rätt ung här fortfarande. Här på leka rätt mycket på planen, gjorde konstiga, liksom någon så här klack. Passning som man kanske inte hade sett innan, men ni hade ändå liksom gått lite grann head to head året innan. Hur var det att möta den här lilla gängliga unga killen från Malmö när han liksom, när han var på väg upp? Ja, men god morgon på er. Ja, först och främst kan jag säga att det är skönt att han slutar nu så man slipper höra det här. Ja. Kanske om igen. Nej, men det var väl... vi visste ju om han, och man hade ju kompisar som spelade Malmö FF och kände väl till hans talang och kanske den attityd han hade. Och som sagt, vi hade ju tvålade dit dem på stadion. Visste liksom att... Ja, vi skulle spela hårt mot han, för han, ja, vi visste ju hur bra han var, helt enkelt. Men på den tiden så var han ju mer en individualist. Liksom. Han ville ju hellre håna motspelarna och slå en tunnel och snurra upp dem liksom, än att kanske göra poäng. Så vi hade väl bestämt att vi skulle spela hårt. Och så gjorde vi ju den där intervjun. Och det lärde man ju sig ganska snabbt efter det, att man ställer inte upp på sådana här grejer och mer. men så att vi hade väl en ganska tuff batalj där också. Och sen så snurrar han ju, eller vi hade pratat också om innan att liksom gå inte på hans finter utan bara följ med. Ja, funkar ju sådär. Så att, nej, så han, ja, han liksom var ju, han snurrade upp oss fullständigt och jag tror till och med att jag blev utvisad i slutet på den här matchen. Det hade jag förträngt nästan, men han var ju just liksom i de här momenten, så har han väl varit hela karriären, när det liksom, när han hånas lite och han ifrågasätts, det är då han har visat liksom att nu jävlar ska visa alla. Så att det var ju en uppvisning av han. Det man pratar med liksom runt honom efter är ju hans liksom fysik. Men hur var han på den här tiden att möta? Var han fysiskt stark eller var det bara liksom hans tekniska färdigheter som gjorde att han tog sig förbi er och rätt många andra också? Ja, men redan då, även fast han inte var lika krallig som han är nu, så hade han liksom en grundfysik. För han har ju liksom alla pusselbitar. Han är stor, han är stark, han är snabb, han är teknisk. Oftast så brukar det vara kanske att man har en spetskompetens och sen så är man, kan man inte bolla till två. Men han var ju helt komplett liksom. Så det var så otroligt svårt att komma åt han. Och sen var han ju, han spelade ju ganska fult själv liksom. Så att man åkte på några tjuvsmällar då och då. Och han var ju smart för att han gick runt och retade upp folk. Så det är klart att han hade en attityd och ett sätt som inte fanns kanske då i svensk fotboll. Som var, ja, det var väldigt unikt. Man hade ju inte mött liksom, man mötte Mats Liljenberg. Ja, han sprang i djup och var en snäll kille. Mm. Och så kom Zlatan. som inte var en snäll kille och spela som han gjorde. Så att det var något väldigt nytt för oss, tror jag. Det är väl lätt att glömma bort. Man tror att det var er mot bara en spelare i Zlatan. Men Malmö hade ju rätt bra spelare där, som du säger. Så det måste ha liksom varit en jävligt svår match rent generellt. Ja, och det var väl... I den där tiden så var väl liksom... Både Malmö och Djurgården hade gått dåligt och hade väl rösta liksom för och ta kliv uppåt och komma tillbaks till finrummet och liksom satsa. Så att båda lagen hade väl, och framförallt Malmö hade ett väldigt namnkunnigt lag. Så att det var ju inte bara Zlatan att hålla reda på. Mm. Hur gick tugget i omklädningsrummet då om Zlatan i halvtid och efter match? Det kan jag inte säga. Men var det liksom att man förstod att han kommer bli bäst, eller var det med att säga nej, det här kommer... Han kommer lära sig.
Nej, men och sen tror jag i den där matchen, jag tror att det precis var klart att han var såld till Ajax också, om jag inte missminner mig. Mm. Så att det var väl mer en tyst stämning i omklädningsrummet, man tittade på varandra och förstod att ja, nu har vi mött en grym bra spelare. Så att det var bara att sopa upp skärvorna och självförtroende och komma igen. Det är lätt att liksom fokusera på vad han gjorde mot det, men kan du från matchen tänka att amen, här fick han... Här visade PO, den här unge Zlatan, vad försvarsspelet går ut på. Finns det någon duell eller situation du är rätt stolt med när du kan säga så här, men den här plockar jag ner Zlatan nå jävulst? Ja, det var en glid tackling. Är det den egna straff, är det den egna straffområdet där? Ja, det är den jag kör på repeat hemma på video för barnen. Det blir något för att berätta för barnbarnen så här. Samla alla framför jul. Ja, precis. Och visa ja, klippet. Nej. Ja, precis. Nej, men det var väl... ja, det är väl det egentligen. Men sen... jag tyckte vi hade väl... när vi mötte dem i Malmö, då lyckades vi ju liksom stänga ner han på ett bra sätt. Men man märkte direkt på den här matchen att han var en helt annan, han var så taggad så att ja. Det är väl Lund som har så här fråge, när han kör sin frågelåda i sin podd så brukar han väl ha en fråga som är, vilken är den bästa spelaren du har mött? Hade du svarat Zlatan då om du fick den frågan? Ja, helt. Jag kommer ihåg när Stefan Pettersson kom tillbaks till Allsvenskan efter sin sejour, eller ja, sin utlandsvistelse Ajax och det, då tyckte man att han var enormt bra liksom, men när man fick möta Zlatan så ja, det går inte, det finns ingen annan som har varit i närheten. Mm. Häftigt. Verkligen. Ja. Är det någonting du kan prata om eller tänka har du följt hans karriär i efterhand och tänker ändå att det känns så häftigt att ni har mött? Ja, nej, men det har ju varit en, vad ska man säga liksom, det är ju ett privilegium att man har fått spela mot, fått vara med och möta en sån spelare. Det var ju faktiskt, jag var med, Fredrik Gertén gjorde ju en film om Zlatan också. Och då fick jag ju vara med i den och då, det kändes ju också jättekul att få vara delaktig i det liksom. Sen att det bara var att jag blev uppsnörrad, det var men det är med. Nej, men man förstod. Jag kör du. Ja, men man förstod ju då när Fredrik gjorde den dokumentärfilmen om Zlatan, så tyckte jag den visar ju också vad små marginaler det är för en spelare att lyckas. Och det var ju verkligen på håret att han inte lyckades i Ajax. Och att han... Men det är kul att han nämner alltså Fredrik, för hans son Ebbe som är med i den filmen känner jag ju lite grann. Och han skrev faktiskt en text i DN häromdagen om sina komplexa känslor kring Zlatan från Malmö håll. Så att det är verkligen, ja, det är en komplex spelare på många sätt. Ja, jag vet inte var PO bor nu, men det verkar ju vara antingen i Göteborg eller så i norra delen av Sverige. Vilket Göteborg har hat från det? Nej, det är ingen hat. Nej, full respekt. Helt vanlig infrastruktur. Jag har ju släkt där nere, så jag kan ju liksom inte hata för mycket. Det är så, ja. Den finare delen av släkten, gissar jag. Den begåvade. Kan tänka mig. Ja. Man kan säga att PO har fått lite plåster på såren, haft en bra karriär efter. Ja, också. Ja. Men, och har ju vunnit fler SM-guld än vad Zlatan. Exakt. Bara det. Så att det är, där slår han honom på fingrarna. Ja. Snart kommer Zlatan vara med i PO-dokumentären. Han har väl inget SM-guld ens? Nej. Det är svagt. Ja. Han kan rada upp hur mycket som helst, men han har inte vunnit i Sverige. Nej. Det största i Sverige var väl att han tog upp Malmö till Allsvenskan. Mm, precis. Det var ju Micke Andersson som var tränare då när han... Nu är han tillbaka. Nu är han tillbaka. Precis. Eller? Nej, han frös igen. Nej, jag tror att vi har... Nej, han frös igen. Med Göteborgs uppkopplingen. Ja. Mycket skit för Göteborgs uppkoppling. Han borde byta till teleabonnemang och ha en Samsung. Exakt. För då glider man runt och har alltid världens bästa 5G-uppkoppling. Ja, ja. Just den kombinationen. Ja, jag tänker mig. Man kanske kan höra av sig till Zlatan och be om en ny. Är det Galaxy? Det han gör? Ja, det gör han va? Det är Tele han gör reklam för. Är det inte Samsung Galaxy? Jo. Är det både? Ja, både. Nu är han tillbaka. Nu är han tillbaka. Tjena. Tjena.
Jag bor i Norrland, så att det... Ja, det var... Jag gissade på Göteborg eller Norrland. Ja. Det där var inte helt bra. Nej, verkligen, verkligen. Men du, jag minns också från den här matchen att det var en sån jäkla hetsig... Nu har han frusit igen, David. Nu är han. Ja. Jag tror att det kommer till. Om man pratar, tror jag att mitt ljud fryses också så att det liksom kommer lite fördröjt. Jag tror att det är så uppkoppling funkar. Mm. Ja. Nu ligger det mitt ljud buffrar någonstans mellan Stockholm och Norrland. Ja, det skulle kunna vara Sundsvallstrakten. Det står det och liksom hänger ett tag. Sitter någon jävel där och håller på det. Exakt, exakt. Den dryga stockholman ska fan inte få prata med oss. Nej, jag fattar. Jag tror att vi får gå vidare helt enkelt. Men det var ändå härligt att få med oss. Ja, men nu är Patrik med oss igen. Där är han. Nej, det är skönt. Vi får säga hej då. Hej då Patrik. Då. När de släpper på det ljudet igen så härligt att ha dig med. Ja, och verkligen. Tack så mycket. Tack. Nej, men jag minns också från den här matchen var att sjukt hetsig stämning på läktaren. Mm. Och jag ställde mig upp och jublade när Zlatan gjorde sitt mål. Ja. Och då... Varför gjorde du det? Det var mot Djurgården. Ja. Förståeligt. Men... men du var där alltså? Ja. Som neutral. Vad säger du? Som neutral. Nah, inte neutral direkt. Nej. Jag gick med några polare som håller på Djurgården. Och, och jag var helt tydlig med att jag ska dit och kolla på Zlatan. Mm. Det är det som jag ska göra. Ja. Och sen så var de så jäkla hetsiga mot Zlatan. Alltså alla Djurgården på stadion. Ja. Och sen när han gjorde målet så sa man så här, yeah, vet så. Fullt var, och satan, vilket hat det blev mot mig på läktaren. Så det var ju så här, jag var tvungen att byta sektion. Ja. Fick du eskort? Nej, det var en polare till mig som sa, gå. Jag bara, han bara, stick därifrån. Och folk var så jävla förbannade. Ja. Men han höll ju på att vässa mot publiken konstant, Zlatan. Ja. Det var det som triggade honom också. Ja. Ja. Men man kan ju bara tänka hur mycket han ska ha liksom fått utstå det året. Mm. Liksom, det blev det. Jag kommer ihåg den här matchen, för jag såg den inte på plats, men jag såg den ju liksom, jag kommer ihåg att jag såg på Sportspegeln. Mm. För det var ju såhär, det var ju så mycket uppsnack. För nu när man hör om en liksom ung lovande spelare, då går man in på YouTube och så har man sett liksom 10-15 minuter av alla hans bästa grejer. Och så är det verkligen så här, det är så korta sekvenser. Exakt, nu är det så här, nej, men nu får jag vänta till liksom så här, Sportspegeln nästa vecka då ska liksom möta liksom Djurgården och se klippen därifrån. Så. Och då liksom, jag tror att vi skulle kunna ringa upp Gary Sundgren också. Jag tror att det är han som blir uppsnurrad utav Zlatan i bortamötet. Ja. Häftigt. Ja. Ja. Men då hade de inte varit ute i tidningen innan kanske? Nej, jag tror inte han visste att tidningen fanns. Så det är väl det som är grejen. Men nej, vad är ert bästa Zlatan-minne? Lilla Sportspegeln, när han berättar hur man gör en bra frisyr. Ja, den är spännande. Ja, när han kör, han fick ju en hel generation att börja med dagsvax. Och det har nog väldigt många mammor liksom svurit sig onda över. Ja, I hear you. Men sen är det ju, det är målet mot England, det är ju det snyggaste målet som någon någonsin har gjort. Och det är väl det. Det är inte det största målet han har gjort, men det är det snyggaste någon någonsin har gjort. Mm. Ingen kommer göra om det. Ja, alltså, Maradonas mot just England är väl lite snyggare, men vi kan fortsätta. Nej, det är ju förut. Det är ju förut. Ja, det har ju sin historia i sig, det där målet. Mm. Men nej, alltså jag kommer ihåg, jag har ganska kluna känslor inför Zlatan. Kanske inte så oväntat liksom. Är det för att han är från spelar i Malmö och ni har den här beefen om vilket lag som är det största? Nej, inte bara. Alltså, han har ju varit tidigare Malmö-profil, men de är ju inte jätteglada över honom i dessa dagar. Så. Men alltså jag kommer ihåg när man var liten, alltså... Den här boken jag i Zlatan var ju typ den första boken jag köpte, så skulle jag ge den till min farsa i julklapp liksom. Men det första jag gjorde efter att jag gett bort den var att jag tog den och läste den själv. Mm. Innan farsan hade gjort det. Så det var en av de absolut första böckerna man verkligen slukade och som man läste liksom flera gånger. Och du vet, man lärde sig vad hans mopsar hette. Och, alltså min första kärlek till fotbollen var ju såklart någonstans IFK Göteborg. Men sen så var det ju liksom Zlatan, och jag kommer ihåg att jag hade en sån dröm när jag var liten att tjäna tillräckligt med pengar för att kunna åka ner, ta med familjen och kolla på El Clasico liksom, när han spelade i Barcelona. Mm. Men sen är det också så att det som Zlatan idag
företräder sett till liksom den moderna fotbollen och hans kopplingar till liksom, ja, men, ja, han har varit i PSG som där och då liksom någonstans haft kopplingar till, ja, men, Qatar, alltså hela den biten, att han har varit där som ambassadör. Det har varit lite svårsmält. Liksom. Jag har inte riktigt gillat det som han har stått för rent fotbolls värderingsmässigt. Liksom. Så. Jag I hear you. Jag känner ju, det har ju varit ganska aktuellt nu just dagarna med de olika, alltså vad pengar, god morgon Megan, yeah. Vad pengar kommer ifrån. Till exempel med hela den här livtoren med ja, länder som köper upp klubbar och sådär. Pengarna finns i systemet någonstans och det är ju, ja, jag har svårt att kritisera honom just det, för det är en stor del av den moderna fotbollen. Så för måste man väl ejekta allt ifrån där liksom. Och det är ju jättesvårt för att det blir så här, ja, men diskussionen, vem, alltså, ska en individ ta ansvar eller inte, alltså hela den biten, det är jättesvåra diskussioner. Men alltså sen så tycker jag också att så här, i någon mån, han har varit i väldigt, väldigt många olika klubbar. En del kan ju tycka att det är liksom någonting häftigt i det, men jag kan nästan föredra en spelare som någonstans... Typ Maldini. Ja, men någonstans är en klubb och någonstans har alltså lojalitet för klubbmärket. Liksom. För jag vet ju själv, alltså när det kommer till IFK Göteborg, så är ju det någonstans alltså, viktigt för mig att så här, spelarna också känner någonting för liksom, emblemet och någonstans också känner någonting för klubben. Jag har lite svårt för det här att man går väldigt, väldigt mycket mellan och bara hoppar på kul projekt inom fotbollen. För mig så är det ändå någonstans viktigt att det finns liksom en grundläggande liksom lojalitet och att liksom rivalitet någonstans betyder någonting. Och han har ju nästan aldrig haft alltså, lojalitet till någon klubb egentligen. Utan verkligen gått lite till det som känns lockande för stunden. Ja, så att det är väl mer den är ju stökig att först vara Inter och sen dra iväg till Barcelona och sen så komma till Milan. Den är ju, den är ganska långt ifrån okej egentligen. Om man så ska hårdra utifrån ett perspektiv som kanske där du och jag delar syn på det hela. Exakt, och jag hade ju hatat om någon liksom, ja, men var i IFK Göteborg, sen gick det typ så FC Köpenhamn för att sen gå tillbaka till, eller gå till liksom AIK. Alltså, det hade man ju blivit tokig på liksom. Så att ja, det är väl mer sådana saker också, att jag någonstans står för liksom en modernitet inom fotboll som jag inte riktigt uppskattar. Man märkte vilka klubbar han gillade nu när han liksom, beroende på vilka han retweetade igår. Det var så här, det hade man ju stenkoll på. Vilka var så här, ja, men det var Bayern, det var United, Milan, Los Angeles Galaxy och det var väl de. Resten fick inget. Men det här med att han har den här ambivalenta, eller Malmö-supporter har den här ambivalenta inställningen till honom. Kan du utveckla det? För det är Ebba Hjertén, alltså Fredrik Hjertén är ju pappan som gjorde blågula, eller blådårar och sådana saker. Och är en jätteduktig och framgångsrik dokumentärfilmare. Ebbe då är ju också då, om man säger, helt fritt val. Har också börjat hålla på MFF. Säkert inte har influerat från början. Nej, absolut inte. Det finns inget sånt i det. Utan han sökte genom alla klubbar i hela världen och landade i MFF. Som en tillfällighet, samma som sin pappa. Vem har du kunnat ana? Ja. Och han då har skrivit då den här artikeln i DN, fina DN. Vad är det det är väl klart att det finns någonting som skaver med Bayern eller Hammarby då. Borde de inte känna större stolthet ändå? Det är liksom ändå stadens son, han slog igenom i Malmö. I Malmö Men det är väl, alltså det är väl kanske både och. Alltså, jag tror också att så här, i viss mån, Zlatan har ju uttalat att han var ganska arg på liksom, alltså MFF efter att han hade lämnat och någonstans också tyckte att han gav väldigt, väldigt mycket till klubben men kanske inte fick det tillbaka när han spelade där och hela den biten. Men i någon mån så är supportrarna inne på att de har liksom alltid backat honom. Alltså jag menar, vi såg det här tidigare när vi pratade med Djurgårdsspelaren, att om man kollar på klipp från den matchen så är det ganska uppenbart att han får ganska mycket skit från liksom publik och hela den biten. Och där vill ju Malmö-supportrarna hävda att de har ju stått upp för honom under alla år. När han har liksom gjort misogyna uttalanden, när han har liksom någonstans träffat diktatorer, hela den biten. Sen så gör han den biten med liksom Hammarby när han någonstans går in, köper upp dem och säger att han ska göra dem till Skandinaviens mäktigaste klubb. Det är klart att jag fattar vilka känslor de får inför det. Jag hade blivit tokig om någon gjorde samma sak mot IFK Göteborg.
Sen så tror jag att väldigt många kanske kan känna sig stolta som Malmöbor. Att man någonstans har liksom en så stor stjärna som kommer från stan och hela den biten. Men jag tror att som supporter till Malmö FF så förstår jag att man får dem ja, men extremt, kanske inte bara kluvna utan att man känner dem, den ilskan mot honom. Han har inte gjort en enda match i Bayern. Alltså det är ju fotbollen som han har spelat i Malmö sen ledarskapsmässigt var man hamnar kan jag tycka är... Jag förstår dem och jag förstår dem inte. Alltså, samtidigt ledarskapsmässigt ja. Ja, men vadå? Samtidigt ja, men det är väl jättemycket då har vi ju ett skitbra exempel. Thomas Lagerlöf för mig var ju är ju en, alltså, som fotbollsspelare någonting där men då är någon från lagledare och tränare än när man liksom är en aktieägare och liksom springer runt och ska göra klubben alltså, och dessutom under sin aktiva karriär. Det handlar om anställning och liksom trygghet och jobb. Det finns inte så mycket jobb i Stockholmstrakten heller. Men han kan ju välja att inte ta andelar i den här skiten liksom. Var det inte också mycket så här, citaten kring det som gjorde det? Liksom? Okej, jag fick den här delen. Liksom, det här är en helt vanlig investering. Ja. Jag ser liksom, långsiktig tillväxt i det här. Men det är citaten kring det som... Jag tror att det hade bara varit den biten så hade det varit... Ja, det måste vara balans i diskussionen här. Ja. Någon måste försvara Zlatte i det här läget. Ja, ja. Precis, och det blev jag. Ja. Du är Zlatte med honom alltså. Ja, efter den intervjun vi har sett på Fotbollsmorgons Instagram. Ja. Som är ju en klassisk intervju, så förstår jag att ni är så nära alltså. Ja, vi like det. Det finns ju en värre match på stadion, Djurgården-Ajax, 2 år senare. Som ingen, jag tror inte vi ser tv-bilder, men det var en konstig vänskapsmatch vi fick in. En torsdag mittemellan SM-Gulds härva. Då torskade vi 5-0, då var han ju bra på riktigt. Då var han ju Ajax. Och det var jobbigare att titta på. Mycket jobbigare än den där matchen. Ja, men, ja, jo, det var det, men... Nej, men han var liksom 20 kilo tyngre också. Det hade hänt mycket. Bara muskler. Ja, det var jobbigt. All right. Du är ju här, Myggan, för att du är Sveriges enda och bästa spelexpert, såklart. Helt rätt. Och idag är det ju, ska du bombas på? Härliga bomben. Ja. Conference League-final. En fråga. Är den matchen idag eller imorgon? Idag. Ikväll. Härligt. Såg ni de coola bilderna nerifrån Prag? Är det där de är? De är i Prag. Ja. Då är det ju Mark Noble tog de ju in under säsongen för att det gick så fruktansvärt dåligt. Och det är ju intressant vilken resultatrad de har sen Mark Noble klev in runt laget igen. Han har inte spelat utan bara varit där. Så blev det ju liksom betydligt bättre. Men Mark Noble, det skulle inte vara Mark Noble om det inte vore så att han var ute och sprang och höll igång liksom sin fysik fortsatt. Det kan ju bli så att han spelar nästa år, man vet ju inte. Och en supporter till West Ham får ju syn på Mark Noble och börjar då vill prata med honom. Och börjar springa bredvid honom när Mark Noble ut och joggar. Och han håller en bira i ena handen och kör liksom såhär, hi Mark! Och så springer de liksom såhär, tror du vinst då? Ja. Och Noble bara, vad är det du dricker? Han bara, just a lager. Och sen så gör de liksom den intervjun. Sen orkar inte han så jävla länge. Han bara, I see you Mark! Så jävla bra. Precis som man vill att det ska vara när West Ham går till en Europa-final. Ja, exakt. Liksom, precis så. Precis så. Verkligen. Men skitsamma, nu är det Fiorentina West Ham. Är det inte det här man ser fram emot hur mycket som helst? Har det inte blivit rätt coola finaler i just Conference League? Jo, verkligen. Och Fiorentina var ju öst i mål hela vägen. De har ju by far mest mål i Conference League. Så att jag är lite försiktig här tyvärr. Men jag tror ändå det är final. Och jag tycker kanske aningen för det Fiorentina. Därav ingen nolla på dem. De gör mål i varje fall. Sen, alltså, det är det här med Moyes mot Italiano. Jag känner att Moyes är för dålig. Ja, fantastiskt. För dålig taktiker. Tyvärr. Det är det. Men vi håller ju på West Ham med den här matchen, eller hur? Nej, jag tror inte. Engelska lag. Ja, vad länge sedan jag på sådär. Jag släppte det där. Nej, jag har inte släppt det alls. Alltså. Det är de Och det är inget mot er två, men Londonklubbar är ju liksom moderna fotbollen och byta lag. Alltså. Ja, nej. Ja, men de är inte mina. De är inte mina klubbar. Ja, men okej, sätt dig ner i den här Fiorentina-båten då. Ja. Ja, hoppas den sjunker. Ja, men jag tror på 2-0 till Fiorentina. Det skulle vara skönt. Jag fattar. Ja, sen har vi kval upp till högsta ligan i Spanien. Levante missade på målsnöret. Det här borde de ta, va? De borde ta det. De krossade Albacete borta 3-1. Jag såg på ett kryss. Jag missade helt. Men gör att ikväll då tror jag att på spanskt vis kan de ju ganska lugnt släppa in en boll. Det är ju bortamåls... Kör de det där?
Gillar kul. Det. Nej, gillar inte alls det. Nej, men kul att se att det finns någonstans. Ja. Det här är rätt obetydligt. Men det gör ju också, jag tror det kan bli liksom mål på båda hållen, men det slår inte ur i Spanien. Jag tror det kan bli 1-1 eller 1-2 och de går vidare. Ja. Sen har vi matchen, den stora matchen natt, 0-2-0-0. Independiente. Mot Corinthians. Mm. Var kommer Independiente ifrån? I Argentina. Nej, det här är de, jag trodde också det, men det var de Independiente från Ecuador. Jaha. Som vi pratar om nu. Okej. Okay. Ska de vara starka eller? De är starka, de har någon från liga ledning, slash seger i ryggen och kan gå vidare i gruppen om de vinner här. Mm. Corinthians däremot, katastrofsäsong. Mm. En nedflyttningsplats och grejer. Ja, det har gått tungt för dem. Ja, det är jättetungt, ja. Jättetungt. Inte så mycket, de har gjort... De har inte gjort mål på 7 av 8 borta matcher ännu. Nej. Så jag tänker att vi kör på 2-0 här. Ja. Med lite gardering. Men här håller vi på Corinthians. Ja, visst. Ja. Men för spelskull gör vi inte det. Tyvärr. Nej. Så att, okay, vi håller det oss själva. Och då tycker jag vi får en ganska rolig rad. Jag tror det kan bli ganska kul utdelning då också om du får lite högre mål. Mm. Men har man lite mer pengar så kan man måla på mer mål i Conference League-finalen. Ja. 4-4. Och kasta in ett mål till på Corinthians så vi får en 2-1 seger där. Ja, bara för inte gjort 2 mål borta plan sen. Vad säger du? 87 eller någonting. Någon gång händer det. Ja, någon gång ska det hända. Ja. Ja, vi får se imorgon bitti vem som hade rätt. Mm. Ingen QR-kod den här gången till den här. Men vi har ju en länk. Och det är ju dob.one/oddset. Så kommer man till den här bomben som är ett spel utav Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen är 18 år. Om du är 17 så får du helt enkelt inte vara med. Yes. Och om du upplever problem så finns stödlinjen.se. Vi är strax tillbaka. Välkomna till världens kortaste gameshow med fotbollsfrågor om Europas toppligor. Idag en känslig fråga. Italienska ligan går en tredjedel av alla skott på mål i mål. Men vad finns i lådan? Bredd en tredjedels meter. Thomas. Gräsplätt från Parma vid Curva Nord. Thomas Brolin, det är helt rätt. För den som vet mest vinner mest. Men jag undrar om det här är, säger det någonting om Zlatan? Är det första gången han jobbar hjärtat? Ja, då, liksom? Jag bara känner, jag har väldigt svårt för den här gesten då rent generellt. Och, men den var passande här på något sätt. Och vet du varför jag tyckte också om den då? För att någonstans under hans för länge så med all rätta beskylldes han ju lite för att vara en legosoldat lite. Han åkte för att vinna saker till olika klubbar och inte brydde sig inte så mycket om sitt liksom, eftermäle på det sättet. Men alla spelare, och då pratar jag med alla, när man blir äldre börjar tänka lite på sitt eftermäle. Alltså det gör man ju, det blir naturligt. Och någon där lyckas han ändå, trots alltså den där som han har hållit på bytt klubbar, så lyckas han ändå någonstans bli lite, det är faktiskt otroligt bra jobbat tycker jag. Att han fick stämpeln av en liten Milan-ikon, fast han egentligen har gjort så mycket annat. Sådär. Tror ni Maldini stod där bredvid och tänkte så här, det här så blev jag hyllad så här mycket? Han är nog rädd om sitt jobb. Jag tänkte faktiskt på det när han stod bredvid. Han fick verkligen ovärt avslut tycker jag. För att han band en del av kurvan mot honom och hur det var. Liksom. Mm. Det var till och med att de hånade nästan han slutade spela med, sjöng ramsor om Baresi istället. Vilket liksom... Ja, det var bara ovärdigt. Så... Ja, måste man säga, det om man ska titta i ett historiskt perspektiv så är du och liksom hyfsat stora spelare eller stora spelare. Ja. Så är vi till fast om inte är det jobbigaste avslutet som någonsin har funnits. Det är mest ovärdiga. Ja, det kan till och med jag. Casillas i Real också väldigt ovärdigt. Ja, men då tycker jag Maldini var stämmet värre. Real är ju generellt sett risiga på att tackla sina egna spelare. Alltså så här, då tänker jag på inhemska spelare. Däremot så är de ju väldigt bra med sina utländska importer som har blivit ikoner eller legender. Men Zlatan, vi börjar gå in på det lite igen. Att, när Milan plockar in honom första gången så är det ju en liten... sargat Zlatan inom situationstecken. Det kanske han inte medger själv, men det är ju efter ett år i Barcelona där han gör väl en 16-17 mål, stundtals helt okej, men får liksom inte plats i systemet i Barcelona, även om han finns... Sekten. Kallar det vad du vill, men liksom där han också i vissa lägen går ut och säger att men jag kan spela från en vänsterkant. Liksom. Det är ju det han säger. Liksom. Ja, men nian var ju liksom... Det var ju falska nionde var Messi. Ja, men jag kan utgå från en kant. Så han ville ju vara kvar. Men ville sig inte riktigt med... Så jävla vad ung han ser ut där. Alltså.
Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Då är vi tillbaka, börjar med en rättelse. Ni vet det här spelet som är från Svenska Spel, Sport och Casino AB, där man måste vara över 18 år för att delta, och om man har problem så finns stödlinjen.se. Där finns det ingen länk idag. Däremot så, om vi lägger upp den här bilden igen, så kan man ju då med fördel ta en bild på den och se liksom hur Sveriges enda och bästa spelexpert har lagt bomben. Jag tror du ska komma upp en bild typ nu. Ja, den ligger ute. Ja, vad härligt. Så där är det bara att ta bilden där, smack. Och så är det 216 rader. Sen så är det, ja, ni kan, jag vet inte vad man gör. Men ni vinner helt enkelt om ni följer myggan. Det är så lätt som jag gör. Så att, där hade ni det. Ja. Här sitter jag, David Fjell, tillsammans med Per Frykebrandt, Elsa Alm och myggan. Och vi väntar på att få med oss Pablo Penones Arce. Ändå starkt av honom att vara uppe så tidigt idag. Ja. Man får väl utgå ifrån att det var lite firande igår. Jag såg några i Bayerns damlag då som vann sin första titel på 28 år. Bara kort och gott, vi ses på Medis. Ja, såklart. Det är ändå härligt, eller hur? Nej, bra väder, och sen så tar de den här kuppsegen. Stor vinst också. Ja. Det blev en stor samling där också väl på Medis. Vet ni, det var över 17 500 personer var på plats och kollade matchen. Otroligt. Det tycker jag är coolt. Verkligen. Bayern gör ett jävla, liksom, de är ett jävla lok nu vad gäller publikintresset inom fotbolldam. Verkligen. Otroligt. Ja, verkligen. Ja, mycket hetare cupfinal på damsidan i år än. Men vad tycker vi om pokalen? Alltså... Nej, men den har ju varit... Alltså den... jag noterade att det var folk som reagerade på den igår. Det var när den kom fram där. Så tycker jag att man behövde inte säga så mycket mer om den. Det är en dansk som har gjort den. Ja, danskjävlar. Ja. Men å andra sidan, hellre att vi har den här pokalen gjord utan en dansk än att en norrman ska ha varit påfingrat. Ja, så att, i det perspektivet så måste vi vara nöjda. Ja, absolut. Men det ser ut nästan som ett delfinansikte. Ja, eller en stor stark. Ja, det också. Men det jag tycker, jag tycker så här, utseendemässigt, jag tycker så här, pokaler får se ut lite hur de vill. Ja. Så saker och ting växer med liksom tiden så där. Jag tycker det är synd i fotbollsvärlden att många pokaler som man inte kan dricka ur. Jag tycker att det är väldigt viktigt med en pokal. Ja. Så jag tycker det är synd. Ja. Man kan inte dricka ur den här alltså? Nej. Eller den där pipen kanske, att man kan få in liksom lite så där. Det är, men alltså uppåt så. Nej, det är helt platt där. Det är så. Men så övertro på dansk design. Eller hur? Därför fick jag. Ja, det är väldigt danskt över det. Men rent generellt så är de jävligt fina på design. Ja, jag tror också att jag tror vi är dåliga på att säga till konstnärer att revidera och göra om. Han borde man ju bara tack, men tillbaka till Här borde man ju bara sagt tack, men tillbaka till ritbordet. Exakt så. Tack för visat intresse. Ja. Men så här är det. Det blev ju cupguld. Och den som är, om man säger, dirigenten bakom. Han som har stått och pekat. Gör så, spring så, gör mål där och så vidare. Det är ju Pablo Penones Arce. Vars brorsa Oscar och jag har spelat i samma fotbollslag. Men det är inte därför han är med idag. Utan han sitter som nybakad kuppmästare. Grattis Pablo. Hur mår du idag? Har det lagt sig ruset från igår? Både seger och det som kom på Medis. Jag börjar med att säga tack såklart. Hör ni mig bra? Ja, vi hör dig bra. Ja, nej, tack såklart. Fantastiskt. Sen så är det ju så att det finns ju ett jobb som är lite viktigare än alla andra jobb, och det är att vara pappa, så att då måste man gå upp tidigt oavsett vad man har gjort kvällen innan. Mm. Så jag har varit uppe nu och försökt vara pappa också och lösa de bitarna. Men fantastiskt, vad ska man säga? 18 000 nästan på plats och en otrolig fest. Mm. Du ser ganska solig ut idag ändå, måste jag säga. Jaha, nej, nu sitter jag ute på balkongen och tar lite lugnt där för att ta samtalet. Men det är inte omöjligt att ni får höra något pappa, pappa. Det är lugnt. Det blev ju verkligen en drömmatch och ett drömresultat på alla sätt och vis. Är du överraskad över att det blev så förhållandevis enkel seger?
Överraskade kanske, jag vet inte om jag ska säga det fel ord, men jag tycker att vi kontrollerar matchen väldigt bra. Vi är så himla lojala, våra spelare är helt fantastiska ur den aspekten. Sättet vi hanterar matchen på är ju väldigt, väldigt bra. Vi visste ungefär vad motståndarna vill göra, hur de vill spela sin fotboll. Och så såg vi till att stänga dem hit. Och det kan vi se hur lojala vi är i den defensiva organisationen i första halvlek. Där det kanske är, många upplever lite tillknäppt, det händer kanske inte så jättemycket, men det är jag som tränare upplever att vi har full kontroll defensivt. Sen är vi lite stressade kanske med bollen fortfarande i första halvlek, vilket vi inte är i andra halvlek, och där spelar vi ut, speciellt efter 1-2-0. Jan-Åge var ju inne på det efter matchen, att ni i halvlek pratade om att alltså bara fortsätta och någonstans inte ge upp liksom på spelidén och korrigera för mycket, utan att fortsätta tro på det. Och att det också är det som sen ger utdelning i andra halvlek. Hur ser du på det? Hur viktigt är det att någonstans ändå hålla fast vid det som man någonstans kanske tror på och tror att det är det bästa för att vinna matchen? Och hålla kvar vid det även om det inte kanske ger utdelning direkt som i första halvlek? Det är otroligt viktigt. Tittar vi så här, jag brukar ju ofta, jag tror jag har sagt det så himla många gånger så folk börjar bli trötta på det. Alltså vi jobbar ju med människor, och så tittar vi på så här Kristianstad, borta, vi tar ledningen i serien med 1-0 väldigt sent, och så blir vi lite skakiga och de skapar kanske sina största chanser efter vårt 1-0-mål. Där vi kanske dras med i rädslan över att tappa poäng istället för att verkligen fortsätta köra och spela vårt spel. Och sen så hittar vi tillbaka i vad vi vill göra mot Norrköping, även om det inte var jag tycker att vi är bättre, så hamnar vi i en liknande situation där vi leder 2-1 och det är slutet av matchen. Men där hanterar vi redan det lite bättre och lär oss av Kristianstads matchen. Men igår var det ju, då spelade ju spelarna ut totalt sista kvarten, 20 minuter. Så det är ju fantastiskt att se som tränare. Märker du på ditt lag att det var en cupfinal? Märktes det i omklädningsrummet innan jämfört med de matcherna kanske som du nämner nu? Man vill ju gärna att det ska vara, ja jag förstår att det man pratar om cupfinalen, men man vill ju gärna att det ska vara så här, de är fokuserade, lugnt och så här. Men ja, in till match, både två dagar innan match, dagen innan match, ja man märkte att det var final. Och det kanske man ska göra också, jag blir ju väldigt, alltså jag är ju så oerhört höga krav på våra spelare, så att det blir ju, jag vet inte, jag tycker det är fantastiskt, det är klart man märkte av det, så är det. Du, Madeleine Jan-Åge då måste vi ju prata om lite grann. Hon blev tvåmålsskytt framför förbundskaptenen Peter Gerhardsson. Vad säger du om hennes insats, dels då i cupfinalen, men också hur bra är hon just nu? Madde är ju väldigt viktig. Nu pratar jag sällan om individuella spelare och så jag pratar väldigt mycket om vårt lag. Men hon har ju såklart betytt och betyder väldigt mycket för oss och kom tillbaks till Sverige och allsvenskan i ett läge hon är ju bra. Jag tycker det är lite, man ska passa på att njuta när vi har den typen av spelare eller de typer av spelare som vi idag har i Hammarby och i svensk damfotboll. Det är inte, jag tror inte vi kommer få se den här typen av spelare hela tiden. Vi har ju många spelare som är upcoming också. Vi har erfarna spelare och vi har... det är fantastiskt. Det är ju många som man skulle kunna peka ut sådär. Men att Madde har sett så här bra ut under våren och har...
hon har ju lagt i en till växel, och så är det. Ska hon vara med och köra på absolut toppnivå, då är det så här vi måste se den hela tiden. Men på tal om spelare som är up and coming, ni har ju också Hamano som är på lån från Chelsea, som såklart är liksom superdominant och gjorde en fantastisk match igår. Hur betydelsefull är hon för Hammarby? Väldigt betydelsefull. Jag tror att man, när vi hade möjligheten, och när jag är en väldigt stor del av scoutarbetet, och när vi hade möjligheten och när vi tittade på henne, så såg vi ju såklart vad hon kunde tillföra. Samtidigt så hade vi ju så här, det stod mellan ettan och tvåan i... Det verkar vara Stockholms uppkoppling som är fel på. Du får revidera din syn på uppkopplingen här i Sverige, David. Han är David. På söder nu. Ja, det är grejen. Södermalandssidan av... Det är så nära Norrland, fast även fast fel söderstreck. Vi har liksom inte byggt ut där. De saknar liksom 5G-kabel. Ja. Trist. Nej, men det är ju Stockholms sorgebarn på något sätt. Ja. Hela Södermalm. Eller vad säger du, Myggan? Ja, jag håller med. En sån vit fläck på gatan liksom. Extremt. Ja. No-go zone. Ja, det är verkligen det. För mig som bor där i trakterna så kan jag ändå bifalla på att det ibland, åtminstone i hissen, är svårt att få uppkoppling. Mm. Så är det ju inte på Norrmalm. Men jag var ute, eller så här, dagen, en söndag, så vi hade käkat brunch på stället, och bredvid mig så satt det så här riktigt steka gäng från Östermalm. Så. Och så kommer in en kille som är så sjukt jävla bakfull. Alltså vet, galet bakfull. Ja. Och alla är, vad fan har hänt med dig? Han var så jävla jetlaggad. De bara, vad fan gjorde du igår? Jag var på Söder. Ja, så kan det vara. Men låt oss rulla vidare. Det där verkligen. Var Pablo Pinones Arcel, chefstränare i Bayern. Och vi gör ju det genom att ta oss då, jag skulle nästan vilja säga, inte söderut utan nästan österut ifrån där vi befinner oss. Ja, där Lasse Granqvist nu sitter. Av alla minnen man har av den store Zlatan, så har den här mannen ett visst inflytande, får man ändå säga. Det är ju målet han gör mot Italien, och det är ju Lasses frispel. Och det är också Ralf Edström. Lugna ner dig nu. Det är så jävla bra alltihopa. God morgon, Lasse. God morgon. Har du lugnat ner dig? Ja, precis. Ja, det har gått några år, så jag har haft möjligheten till det i alla fall, om inte annat. Jag befinner mig i Gustavsberg förresten, apropå österut. Det är där jag bor numera, så det är halvvägs till Finland mer eller mindre. Det är i alla fall nästa anhalt. Jag menar, det där målet, det är kul att få prata Zlatan Ibrahimovic förresten första morgonen efter nationaldagsfirande. Det där målet 2004, det är mot Italien. Det betyder mycket, tävlingsmatch, andra matchen i turneringen. Sverige hade öppnat mot Bulgarien, 5-0 i Lissabon, magisk match. Italien ledde såklart mot Sverige med 1-0, det var ganska vanligt på den tiden. Men kvitteringen kommer sent, 88-89 minuter, ni kan den där historien. Och målet är ju så otroligt speciellt. Dels att Sverige kvitterar mot Italien, når ett lika resultat sent i en tävlingsmatch mot italienarna. Det är en rubrik bara det. Men på det sättet det gör såklart. Och jag blir så till mig i trasorna. Och då är det så här att de här kommentatorspositionerna var väldigt tätt byggda. Så man sitter, ni vet ju själva som har varit på, men liksom man sitter och så stol och bord nästan kolliderar liksom. Så man har precis fått ner sina ben där. Så att jag jublar ju så här liksom, så här, och tar lite överbalans och faller mer eller mindre mot monitorerna framför, och benen fastnar och håller liksom kvar med mer eller mindre. Och då reagerar Ralf faktiskt, att han gör en välgörande insats. Han tar tag i min axel och rycker tillbaks mig helt enkelt, så att han räddar mig ur den här mycket märkliga arbetsställningen. Och då säger han, lugna ner dig. Och det ligger det mycket i faktiskt. Men han tror ju faktiskt att det endast beror på att jag skriker som en fullständig person. Men vilket mål, enligt min uppfattning, i modern fotbollshistoria i alla fall, det häftigaste svenska landslagsmålet. Alla kategorier. Är det ditt starkaste Zlatan-minne? Ja. Utan tvekan. Många säger ju Englands mål, men grejen med Zlatan Ibrahimovic är att alla har ju sina, alla kan göra en topp 5-lista mer eller mindre över magiska mål han har gjort, klubblag, landslag och så vidare. Så att han har ju den egenskapen som han lämnar efter sig då, om man så säger, att förse oss med massa magiska mål. Vad
Liksom, vad tror du att han har betytt för svensk fotboll? Det tror jag är svårt att formulera. Jag tror att man får, vi läser ju alla de här krönikörerna som kommer nu med alltså Erik Niva, Simon Bank, Noah Bachner som liksom försöker sätta Zlatan Ibrahimovic betydelse i ett samhälleligt fotbollsperspektiv. Och det tror jag man måste göra. Jag pratade med Jens Fjällström igår. Jens och jag laddade för att åka till Istanbul nu på Champions League-finalen ihop och vi hade lite förmöte igår. Och Jens var ju Malmö FF när Zlatan Ibrahimovic kom upp där. Mm. Och jag tror att den vägen han slog sig fram, han har ju skrivit om det i sin bok eller sina böcker också. Det är nog ett avtryck som lämnar en hel del eftertanke. Han var tvungen att slåss mer än andra. Sen hade han ju en annan verktygslåda, ska vi säga. Mm. Vad tror du att bakgrunden då har givit liksom för verktyg som han har kunnat använda sig av under karriären? Han ändrade sin fotbollsstil löpande. Alltså han var ju en mycket större bollvirtuos. Ajax-målet där till exempel i nederländska, holländska ligan heter det på den tiden. Liksom han lurar alla flera gånger, de kastas åt olika håll. Han blev ju mer en ledare, det stora lejonet någonstans liksom, och den straffområdesspelaren mer eller mindre, centertanken i större utsträckning när han ändrade karaktär i sitt fotbollsspelande. Hans sätt att ta sig an de här klubbarna kan jag tänka mig också har haft en betydelse. Jag menar, han satte ju dagordningen i de klubbarna han kom till, och hur lätt är det? Alltså det finns ju en enorm hierarki i de här föreningarna. Jag tänker bara inte på de som spelar, utan även de som är högre upp i organisationen. Men han gjorde ju, det är klart att han var ganska dyr också, men han gjorde ju ett avtryck till ledningarna och till direktörerna. Tänkte på det i Milan också, han tackade ju direktörerna på sitt avskedsanförande där på inneplan på San Siro. Så att, nu får vi se vad betyder Maldini för kicken. Men jag tror att han ändrade sin karaktär löpande. Men någonstans känner man ju, man vill ju inte vara på andra sidan liksom mot honom. Den blicken är inte så mysig. Du har ju följt landslaget sen... Ja. Sen Dacke höll på att säga. Ja, Dacke-fejden, ja, jag visste det. Nu googlar alla Dacke-fejden. Exakt. du minns ju också att det var en diskussion som dök upp med ojämna mellanrum där att landslaget skulle vara bättre utan Zlatan. Hur ser du på den? Jag ser, alltså om du har en komponent som är inte bara bäst utan kanske till och med en fas med tydlighet bäst, så känns det märkligt att bygga en slutprodukt utan att använda sig av den. Alltså det känns ju konstigt att man säger att nej, men den där personen, den där bästa liraren, den vill vi inte ha med, vi klarar oss bättre utan. Men det beror ju på att den här delen av att jaget är större än laget, eller jaget utmanar och det finns en risk att jaget blir större än laget. För det vill jag säga att det är Ibrahimovics fall. Det handlar ju om ledarskap. Du måste kunna hantera honom. Du måste kunna vara på ett sätt som ledare som gör att han noterar dig. Liksom. Alltså, det tror jag Jan Andersson lyckades med efter det här mötet de hade. Då. Men som svar på din fråga, för mig är det konstigt att ett lag blir bättre av att det bästa inte är med. Mm. Hur tror du att Zlatan hade varit som expertkommentator? Jag menar, få har väl så mycket fotbollskunskap som honom, men å andra sidan har man ju sällan hört någon prata om något annat än sig själv. Så att, svårt att avgöra. Vad tror du? Spännande får jag väl säga. Ja. Alltså, om han hela tiden som expert skulle säga hur han hade gjort det. Det blir väl så här 20 mål på varje sida i en match i och för sig, ja. Så det faller på sin egen orimlighet. Men jag tror att han har mycket att ge och mycket att lära ut, och det är väl ingen vågad slutsats. Liksom. Jag menar, det är väl en ganska självklar sak. Men jag kan tänka mig, hur är han som pedagog? Hur är han hur kan han använda sin kunskap för att få andra att lära sig? Vansinnigt spännande. Skulle det inte vara härligt att bjuda in Zlatan Ibrahimovic till vårt snack här, och så skulle man kunna gå igenom några av grunderna för hur man behöver samarbeta. Man ska klart för sig det när vi pratar om att kommentera. Jag menar, herregud, ni vet ju precis vad jag snackar om, men liksom, det är ju en samverkan. Det måste ju vara tillsammans, annars går det ju aldrig. Hur hade det gått för mig om inte Edström hade dragit ner mig? Det fastnade den där jävla kommentaren på Dragao i Porto. Mm. Det roliga är ju att det är Ralf Edström, för att i början så kändes det som att Ralf Edström var nästan lite
inte bitter, men ändå så här, Ralf Edström var ju den stora svenska forwarden i då i relativt modern tid. Och sen så kommer Zlatan upp och börjar liksom pocka på att han minsann är den bästa. Ralf hade ju lite svårt i början att förlika sig med att någon annan skulle liksom vara den bästa forwarden och inte han. Ja. Att tiden går, vet du. Nu får du allt kämpa med att någon ska komma ihåg vem man överhuvudtaget var som fotbollsspelare. Är en fullständigt briljant och lysande fotbollsspelare, Ralf Edström. Sicken nick. Specialist, som man sa. Han gjorde ju också klassiska fotbollsmål som man i den generationen fortfarande pratar om. Jag menar, Sverige, Sovjetunionen, dåvarande Sovjetunionen på 70-talet i kvalet i VM 74. Va? Oavgjord match, Ralf var avgörande. Ungern, Budapest och de här historierna som vi har hört om och som jag gärna lyssnar till Ralf berätta också. Ska veta om Ralf, för honom är jaget större än laget en avgörande fråga. Jag ska inte säga för starkt ord nu, men han tycker extremt illa om de som inte underordnar sig kollektivet. Mm. Och han hade problem med Ibrahimovic sätt att vara, helt enkelt. Mm. Och det tror jag nästan, jag ska inte säga emot det, men jag säger att det kompletterar din uppfattning, som du sa där. För att det är klart att har du varit störst och bäst och så kommer någon och är större och bättre, så kan det ju vara en process fram. Men jag skulle säga att det är det som gjorde, och han var... Jag kommer ihåg, vi gjorde en match på Råsunda. Vi gjorde några stycken sådana, en kvalmatch. Och då gjorde Ibrahimovic något fult utanför bild så här, som syntes på någon reprisbild. Alltså om han slog... Jag tror han vred om näsan på mig. Men strunt samma. Alltså ni vet ju så här. Det såg inte domaren. Och då var det inte direkt så vi satt och skrek och hesa över att nu kommer snart någon kolla på video och ser de allt. Utan, och då när Ralf såg den reprisen, för han såg det inte heller direkt, då blev han så arg. Alltså, så du beter dig inte så där, du gör inte så där. Alltså, det var mer det som eldade upp Ralf, tror jag, som komplement till det du säger. För det är faktiskt så att jag hävdar med bestämdhet, det kommer alltid en ny och det gäller alla. Men faktiskt inte Zlatan Ibrahimovic. Det kommer ingen som han igen, tror jag. Nej. I alla fall inte i min livstid. Men jag är äldre än vad ni är. Ja, men inte mycket. Myggan ser ju faktiskt bara lite yngre ut. Men ni är jämngamla nästan. Du, Lasse, vad härligt att ha med dig. Vi måste ju bara nämna då det du har framför dig. En Champions League-final. Jag vet att jag och Marcus Johannesson satt ju och pratade mycket om inför man ska lägga upp kommentering. Och jag tycker det är härligt att höra att ni gör det efter så många år tillsammans också. Vad är ni tänker och funderar på kring Champions League-finalen? Den största hemligheten tycker jag, eller största hemligheten, gud så pompöst sagt. Men en viktig sak är att åka med matchen. Åk med matchen. Bygg ingenting som den inte är. Därför att då bygger du upp förväntningar som sen kanske inte riktigt landar in. Och en finalmatch, det är alltid stora matcher. Det spelar ingen roll i Europamästerskap, världsmästerskap, Champions League eller vad det är, liksom cupfinal. Ni pratade ju med Pablo Pinones här tidigare, Arce, och vi gratulerade Hammarby till cupfinalen igår. Men liksom, att få allting att stämma i en finalmatch för de som är aktörer i det här, det är ju kolossalt knepigt. Och därför blir ju finaler ofta rätt avvaktande. Jag är fortfarande, får jag bara en parentes på det här, men i VM-finalen som spelades på den där guldstadion, det är ju intressant att man bygger en fotbollsstadion i guld, men kändes väl så, det kanske inte var rent guld, men skitsamma. I Qatar, i Doha, i Lusail-stadion där, den finalmatchen, det är ju därför man var alldeles hänförd av den, Argentina-Frankrike. Och jag kommer aldrig glömma, nu det gör jag ju aldrig, Hasse Backe som jag jobbar med, som för övrigt är årsbarn med Ralf Edström, men Hasse Backe som jag jobbar med, han har ju en tendens att alltid veta allt. Hasse. Ja. Det är lugnt. Ja, det här, men i förlängningen vid ställningen 3-3, när det var fram och tillbaka där och det var typ 5 minuter kvar av andra förlängningshalvleken, då säger jag till Backe i sändningen att vad är det för match vi ser? Vad är detta för fotbollsfinal? Och då säger Hasse: jag är stum, jag vet inte vad jag ska säga. Och det är bland de största ögonblicken som jag upplevt faktiskt, när man har haft en expertkommentator med sig. Men som svar på din fråga, åk med matchen. Den sätter vart du är på väg. Och alla finaler är alltid en del av historien. Alla finaler är alltid en del av historien. Och det blir ju någonstans att vi knyter ihop det här med Ibrahimovic också. För Björn Borg är en av de största i svensk idrottshistoria. Någonsin fick ju aldrig vinna US Open. Och tänk att inte Ibrahimovic fick vinna det där Champions. Men det ska vi inte snacka om när han lägger ner. Men ni fattar vad jag menar. Mm. Idrotten är så otroligt komplex. För mig den största svenska fotbollsspelaren genom alla tider. Men det finns ju andra som faktiskt har vunnit Champions League. Och också har ett SM-guld. Det har inte Zlatan. Ja. Nej. Och den där historien blir såklart också en del när ni pratar om alla. Men det här med Malmö FF och avskedet därifrån, eller vad man ska säga. Den stängda järnridån mot Malmö mer eller mindre då, efter den här historien när han blev Hammarby. Ägare. Mm. Så kan det också vara.
Ja, den moderna fotbollen. Vi blir inte klok på den, Lasse. Men vi får kämpa på några år till i alla fall. Härligt att vara med er. Ha en bra dag. Ja, detsamma. Hej då. Hej då. Det är ju härlig människa. Ja, alltså, vilken energi. Ja, alltså fantastisk människa. Ja, verkligen. Bara man ser honom så blir man ju svineglad. Verkligen. Och när jag får höra om Ralf Edström, ett annat resultat är det ju när, jag tror att det är Lasse också, när jag gör slutsignalsmålet mot Ungern och Ralf bara skriker världsrekord. Ja, det är världsrekord! Man bara, vad var världsrekord? I vad? Alltså, närmast stolpen. Alltså, men att det går in. Men det är ju, ja, det är faktiskt odödligt nu när du säger det. Det är också så oväntat, för målvakten står ju och undrar vad det var som hände. Ja. Jag tror att han fortfarande står där nere på i sina långbyxor. Exakt, exakt. Jävla mål det där är alltså. Otroligt. Men det är ju också som man är inne på, alltså, att Messi fick ett annat avslut nu när han vann VM-guld. Mm. Det gör ju också att det blir liksom en annan cirkelslutning. Det hade ju varit alltså, någonting annat om Zlatan också hade lyckats vinna Champions League. Ja. Den perfekta, det perfekta avslutet. Mm. För att då göra en väldigt haltande P3-övergång. Så om det var, vi pratade om det perfekta avslutet, så kan man säga den perfekta början. Fick ju Sead Haksabanovic som dyker in i en ny klubb. Och där vinns det både ligan, ligacupen och kuppen. En trippel första säsongen. Och då kan, måste jag tolka det på ett enda sätt enbart. Sead Haksabanovic-effekten. Ja, verkligen. Det är liksom inget, det är inget snack. Så att han får gärna komma till Gnaget en dag och bara göra samma. Nu har vi bara två titlar i Sverige kvar. Men gärna att man får hans liksom vinnarglans. Ni var ju så rastiga så att det blev ingenting där borta i Djurgården. Nej, men, var ju väldigt uppskattad i Djurgården. Såklart, för att det är en väldigt bra fotbollsspelare. Sead, välkommen och god morgon till Fotbollsmorgon. God morgon och tack så mycket. Vilken jävla säsong. Det är väl bara ett stort grattis på sin plats. Ja, tack så mycket. Det var en väldigt fin säsong. Vad är starkaste minnena därifrån under säsongen? Nej, men det är väl att vinna sin första titel i sin, ja, i sin karriär. Mm. Vad är du överraskad? Var det något som överraskade i den skotska ligan eller i Celtic som du liksom inte hade koll på innan? Jag skulle väl säga att Celtic, jag visste ju att det var en stor klubb, men när man väl kommer dit så får man ju alltså verkligen se att det är en stor klubb, alltså med fansen och med säkerheten och allting sånt. Så det var väl det som chockade mig mest, skulle jag säga. Hur är förväntningarna liksom, som man har på sig som spelare när man spelar i Celtic? Jag tänker att det måste vara någonting som man kanske aldrig varit med om tidigare. Ja men det går inte. Förlorade du en match i veckan så, alltså, så är energin nere liksom. Och fansen de har förstört deras vecka liksom. Så man har ju ganska stor press på sig. Hur är ligan om du ska jämföra med andra ligor du har varit i? Det är lite svårt. Jag skulle väl säga att alltså kvalitetsmässigt så skulle jag nog säga att alltså allsvenskan är väl inte så långt ifrån, skulle jag nog säga. Sen är det ju vi och Rangers som är ju de starkaste i ligan. Sen är ju Hearts helt okej. Så det är ju mest som i England liksom, att det är ganska tufft, det är högt tempo liksom och sånt. Det är ju väl det som är lite skillnaden mot allsvenskan. Men jag tycker ju att det blir bättre och bättre för varje år här i Sverige. Så det är ju kul. Kan du försöka beskriva känslan när man kliver in och möter Rangers? Alltså det är ju lite så att man vill gå in med sådana som hjälper till när det är så högt ljud för små barn. Det är ju så högt. Ja, exakt. Det är så högt, men det är ju enormt liksom. Och jag visste ju att det var ett derby, men när jag kom dit och fick se allting och sitta på bänken och höra det är otroligt.
Du, det är ju också så att du verkar vara fortfarande ha lite kontakt med Halmstad väl. Du, dagen efter cupfinalen så befann du dig på Örjans vall. Jag är så dum i huvudet då, så jag bara tänker så här, var det första bästa flyg direkt efter matchen, alltså du struntade i firandet, eller var det direkt upp i svinottan, eller hur gjorde du för att ta dig dit liksom till den matchen? Nej, men vi firade efter matchen på arenan liksom och så. Sen så var det ett flyg klockan 10 på morgonen och där är ju klockan en timme bak ju. Så då var den 11 här. Och det tar ju inte lång tid, så vad tog det? En och en halv timme. Så jag landade 12.30, 12.40, något sånt. Så var det ju att farsan hämtade mig och så åkte vi direkt till matchen. Och hur ser du lite på de svenska lagen? För du har ju din bakgrund i tre allsvenska klubbar egentligen. Både Halmstad, Norrköping och sen sist Djurgården. Och det finns ju också bilder på dig från din student när du firar någonstans med en Djurgårdsflagga. Även om du efterhand har sagt att det var en kompisflagga och en kompiskeps och sådär. Hur ser du liksom på svenska lagen? Har du något svenskt lag? Och vilket ser du dig i så fall vända hem till en dag? Och varför är det AIK? Nej. Nej, men... ja, jag skulle väl säga att jag har ju Halmstad och Djurgården som jag sist var på. Jag tyckte om Norrköping också väldigt mycket. Men sist när jag ville vända hem från Ryssland så då kändes det som att de inte ville ha mig. Så det var ju ganska tråkigt. Norrköping då menar du? Ja, exakt. Jag sa ju till min agent att... ja, men kolla med Norrköping när jag var tillbaks... alltså från Ryssland så har han med, men de sa att de var intresserade, men det kom inget kontrakt eller något sånt, så jag var okej. Och så har jag ju känt Bosse Andersson ganska länge, och han tycker jag om så mycket. Han är ju så fin människa också. Och de har alltid visat att de vill ha mig i många år. Och det blev ju Djurgården i 3 månader, men jag hade så fin tid i Djurgården, så det blev en stor kärlek för klubben och för fansen och allting sånt, så jag skulle nog säga Djurgården och Halmstad. Du, ska vi ta elefanten i rummen då? Men låt oss göra det. Låt oss göra det. Din tränare du har haft under året har ju skrivit på för Tottenham. Och mannen som sitter bredvid mig har den dåliga smaken att just hålla på Tottenham. Så han är lite sprallig liksom. Vad är det här för ny tränare vi har fått? Vad är det för människa? Vad är det för människa, denna Ange Poste... Ange. Och efternamnet? Postecoglou. Ja. Vem är han? Jag tycker att han är en bra tränare. Och en... alltså... som person så är han lite svår att läsa liksom. På vilket sätt då? Han kommer ju fram efter match och sånt och kramar om dig och säger att du har gjort en bra match och sånt, om du har gjort en bra match liksom. Men på träningar och sånt så alltså, det är lite svårt att få kontakt med honom. Alltså, han är på träningarna, han är typ lite utanför, han kollar på träningen, han säger inte så mycket. Och liksom, han är mest för sig själv och så, men han är en, oerhört bra fotbollstränare. Han körde på något system när jag kom dit som var helt otroligt, som jag aldrig kört innan, och det var riktigt bra. Vad är det för system? Ska jag försöka beskriva det? Vad ska jag säga? Jag vill inte säga för mycket så jag inte... Jag är inte fuckad för hans... Jo, kör. Nej, men... han vill ju att högerback och vänsterback, att de går in i banan som typ inne mittfältare. Hjälper till i uppspelsfasen och... det är en ganska rörlig fotboll att...
att de ytterbackarna går in så går utfältarna och så går mittfältarna ut och alltså det är massa rörlighet och det skapar så mycket ytor för oss. Alltså yttrar och för anfallare och sånt. Du ser ju mycket mycket mål våran anfallare gjorde. När han 36 mål tror jag den här säsongen på 45 matcher och jag tror kanske alltså om hälften av målen var alltså riktigt enkla att bara lägga in bollen. Det är ju väldigt imponerande och när han tränade Yokohama som är ett japanskt lag så mötte de Manchester City i någon form av träningsmatch där de i efterhand var väldigt imponerade. Även om City vann matchen så vann den japanska klubben då bollinnehavet och gjorde en väldigt imponerande match. Och jag kommer att han jämfördes i den matchen ganska mycket med Pep Guardiola och lite hans sätt att spela. Ser du den likheten? Ja, det skulle jag nog säga. Vi spelade ju i Champions League nu. Och jag tror det var Luka Modric eller Toni Kroos. Han sa ju att vi trodde att Celtic skulle vara alltså att de backade hem liksom och försöker vinna alltså vinna matchen och så. Men alltså Celtic spelade sitt egna sätt och de spelade jättefin fotboll så vi alla var chockade. Så det var typ något positivt. Så vi kan se framför oss högpressade offensivt Tottenham. Ja. Nästa säsong. Ja, det kommer vi få se. Ja. Med Harry Kane som gör 50 mål. I Real Madrid. Ja, exakt. Just det. Men du, för egen del då, när man byter tränare. Du har ju ändå liksom en relation med den här tränaren nu och så kommer han lämna. Känns det tråkigt? Nej, det är ju kul för han liksom. Sen hade jag önskat att jag hade fått spela med den. Alltså. Så. Men du är rätt nöjd med att han lämnar. Han är grym tränare. Liksom. Jag lärde mig mycket den tiden jag hade honom. Och, alltså, jättekul för honom att han får gå vidare. För du är inne på det att du inte har fått spela så mycket. Och jag har kollat lite och du har varit lite in och ut från startelvan. Du får hoppa in nu den här matchen när ni vinner och sådär. Men det är klart att du nämner ju också att han kanske inte säger så mycket. Hade du önskat lite mer kommunikation kring vad du hade kunnat göra för att ta en plats i startelvan och sådär? Ja, såklart. Sen så vet jag ju att det är min första säsong liksom, i ny liga, ny klubb och allting sånt. Det tar ju lite tid tills man lär sig kulturen och allting sånt. Eller vad man ska säga. Så jag får ju ha tålamod. Men ja, jag tycker väl att jag borde ha fått spela lite mer. Men man får ju ta det man får liksom göra det bästa utav det. Så får vi se nästa säsong om det blir lite mer speltid. Hur mycket hänger med herr Starfelt eller gjorde? Vår blåvitt gubbe. Ja. Ja, men ganska mycket. När jag är där så är det typ bara med honom jag hänger. Han har väl haft en ganska fin säsong, va? Ja, jag tycker om honom. Han är grym. Han är stark defensivt och liksom är stabil och det är så säkert att man känner att man har en så bra mittback bakom sig liksom. Så, och som person så är han är ju underbar. Han har alltid ett leende på läpparna. Så. Du, vi har ju en grej att vi håller på att bygga en världens längsta spellista och vill då gärna att du bidrar med en låt till den. Då våra gäster brukar få göra det. Vilken låt skulle du vilja slänga in på vår playlist? Just nu så lyssnar jag mycket på albanskt. Ja, det är in med det, bara. In med den. Vad fan heter den? Ja, men fan heter den nu? Den heter Corazon. Hjärtat. På spanska. Med Don Johnny. Don Johnny. Don Johnny. Ja. Jävla bra namn. Och han är från Albanien. Ja, Albanien och Kosovo. Love it. Don Johnny. Ja. Men du, tusen tack för att du var med den här morgonen. Och inga problem. Ha det är ju ändå mäktigt att få åka hem till Halmstad under sommaren. Ja. Ja. Ja, jävla bra sommarstad. Verkligen. Ja. Blåvitt har ju bortamatch där 2 juli.
Och samma dag så öppnar Tule Sand sin så här sommargrej. Ja. Det kommer vi ses stökigt. Där helt enkelt. Eller ni ses där. Vi ses där. Nej, men jag måste åka hem igen 2 juli. Så det var ju lite tråkigt. Nej. Du, det är ny tränare. Så ta en sjukdag där. Kom den tredje. Det är inga konstigheter. Ut och festa med alla blåvitt supportrar på Tule Sand. Ja, då blir det nog några dagar ledigt istället. Ja, exakt. En vecka ont i magen. Du, lycka till nu och ha en bra ledighet. Ja, tack så mycket. Tack. Ha det bra. Hej då. Mm. Ändå, liksom måste ändå kännas som en bra tränartillsättning, eller hur? Verkligen, ja. Speciellt. Man får ställa det jämfört med vad Tottenham har haft tidigare här. Vi var inne på att det har varit Conte, det har varit Mourinho, Nuno. Det är ju så långt ifrån Tottenham DNA du kan komma. Och nu kommer någonting att det är lite roligt att så fort Tottenham blev av med sin sportchef, då har man helt plötsligt haft en stringens i vilken tränare man har letat efter. Man kan ställa lite frågetecken kring den tidigare sportchefen. Men nu är det, man hör ju väldigt gott om honom, just kring fotboll. Han är ju liksom en Citigroup-produkt. Det är därför liksom likheterna mellan Pep är där de är. Speciellt det med inverterade ytterbackar som går upp och kör in i liksom mittfältet. Och så där. Ja, väldigt karbonkopia på Pep. Mm. Av hela mitt hjärta så hoppas jag att han misslyckas kapitalt. Jag skulle säga att det är ganska stor sannolikhet att han gör det också. Ja, men det vore härligt att se att ni kravlar långt ner. Ja. Ja, vi ses i botten. Ja. Vår inte ens tänka. Mm. Och så har vi fått eran smutsiga tränare. Exakt, också. Ja, exakt. Sluta snora tränare. Det där gjorde man förr i tiden. En grej då. Låt oss säga att ni får chansen att bli fotbollsproffs någonstans. Och liksom, det är ju klart att alla skulle kanske vilja då ta chansen i West Ham eller i Liverpool eller Tottenham. Men om man tänker sig lite utanför liksom den gängse liksom, som alla pratar om, då hade inte jag till exempel valt Holland. Alltså det känns okej, det är kanske bra fotboll, men man har velat göra någonting annat. Alltså, det var så skulle det vara. Ja, få äventyret. Mm. Ur ett sånt perspektiv, vad hade ni valt? Det är alltid Cadiz. Cadiz, ja, Spanien. Alltid varit det. Du gillar mer så här stan, region. Ja, jag tror det. Historien. Ja. Typ Grekland kan vara rätt kul. Ja. Någon ö då, eller i Aten? Eller vad nej, gärna någon ö. Liksom. Det är kul på lön också. Men skit i det. Vi kommer få lön. Okay. Det är inga konstigheter. Sydamerika någonstans. Kanske Mexiko. Ja, det hade varit häftigt också. Mitt val, tror jag. Jag gillar ju valen som nu några har gjort. Ja. Vi har ju Broa Norris som är på Bali, tror jag. Mm. Mm. Och sen så har vi ju Nyholm, heter han, som bröt. Jesper. Jesper. Mm. Är också i Asien. Indonesien. Och så har vi ju Filip Rogic i Thailand. Ja. Och sen så nu, mannen som blev folkkär genom tv-serien... Här kommer Degen. Ja, precis. Från bruket till Allsvenskan. Till Allsvenskan. Mm. Degen. Underbar serie. Ja, Mr. Sabetkar. Ja. En favorit hos oss här på Dobb också. Verkligen. Hemma hos Dobb. Hemma hos Dobb. På Dobb. För att han ska till Thailand. Mm. Jag tycker det är så jävla bra val utav proffsland. Ja. Och hur kommer det sig att du landade in, liksom valde det? Var det för att så här, men jag har något år kvar, jag vill se något helt nytt? Eller är det den sportsliga utmaningen som lockar? Tjena. Tjena. Hej på er. Nej, men det som lockade var väl, det är väl alltså äventyr. Klyschigt, väldigt tråkigt svar. Men jag har ju asiatiskt pass och har haft möjligheter att testa på Asien några gånger. Och då kändes väl Thailand och det här som det bästa alternativet till slut. Och sen så börjar man bli gammal liksom, så att jag ville testa på det innan det är över, så att säga. Vad är det för lag du kommer till? Hur bra är laget i en thailändsk kontext? Ja, det är lite svårt att för mig att svara på det där. Jag kollade de sista 10 matcherna, om jag ska vara helt ärlig. Och det är väl det brukar vara ett mittenlag som var nere och slogs den här säsongen där nere, men lyckades möta det till slut. Men det ska vara ett mittenlag, så att det är bra. Det ligger i Proud Chap, ligger nära Hua Hin, vilket är en svensk semesterort, som många säkert känner till. Några timmar från Bangkok, så
Jag såg det, jag kollade truppen Wikipedia, att det har potentialen för svenskt mittbackslås där med svensk malaysian Gunnar Junior Eldstål. Ja, jag har också sett det, men jag tror han är inte kvar. Han är okay. Oklart, alltså Thailand och Asien generellt är lite high chaparral. Så ja, jag gillar det. Det är annars mittback som heter Gunnar Junior. Känns, ja, känns bra. Och framförallt får du ett eldstål också. Ja, det är mycket, mycket som är bra med det namnet. Ja. Han blir man ju, han vill vi ha med här. Ja, verkligen. Ja. Verkligen. Men vad har de sagt till dig inför? Jag menar, det är ju precis som du säger, det är snarare man förknippar ju liksom Thailand kanske med solsemester, och just det, Hua Hin är väl Roffe Zetterlund som är där och spelar golf hela vintern. Men i övrigt, vad har man sagt om standarden och förutsättningar och när du pratar med dem? Alltså nej, allting runt omkring, kanske inte just liksom att vi är ett mittenlag, utan det är mer allt det som är inte på planen. Nej, men det är klart att jag har gjort min research också innan ett sånt här beslut, och då har jag kollat med, vi har ju en del svenskar som ni nämnde innan där som är i serien, så att jag har kollat med dem. Ja, nivån är väl, den är väldigt olika. Det finns spelare här, internationella spelare som har haft väldigt bra karriärer och som är liksom aktiva här. De är fortfarande i liksom bra ålder. Vi har ju en spelare i mitt lag som har spelat i Fluminense i flera år, Vardelli Galaxy, som de förlängde med nu. Jag tror att han är runt 31, så det är ändå en bra fotbollsålder. Det finns spelare som har hög nivå i sig. Sen så är det lite varierat, men det ligger väl någonstans, och som jag förklarat, fått det förklarat, så är det väl någonstans superettan, vissa allsvenskan, och sen så är ju vissa högre än så på nivån, så att någonstans däremellan. Och sen så är ju ligan i sig, jag tror att i Sverige så har inte vi superbra koll på asiatisk fotboll, men det är väldigt stort här. Det är mer professionellt än man tror. Läkarundersökningen som jag gjorde var nog någonting som jag inte var särskilt förberedd på. Jag pratade med Filip Rogic som sa att det är också en av de mest omfattande läkarundersökningar som han har varit med om, och då har han ändå varit i Ryssland och runt om i andra länder. Så att det är mer professionellt än man tror. De har ju VAR i ligan också, så det blir kul att testa på det. Så att jag tror att det ska bli bra. Nu kan man väl säga att Filip Rogic är ett ganska dåligt exempel att ta med tanke på att han har spelat i AIK och läkarundersökningen där verkar vara lite maniana med tanke på vem som helst verkar stämma sig igenom och sen inte lira en match. Undersökningen på Victor Fischer vill man ju... Ja, och kanske fler spelare också som är i AIK och inte spelar. Så att det är väl... Ja. Men du, det är sällan man upplever att en spelare lämnar en klubb och får så oerhört mycket kärlek från alla håll som du fick när du lämnade Degerfors. Patrik Werner var ju nästan rörd och konstaterade att när han vill så kan han komma tillbaka och börja jobba här som sportchef och så vidare. Du verkar ha du verkar erbjuda väldigt mycket till klubben när du kommer till. Vad tror du att det beror på att du blir så älskad i alla sammanhang du dyker upp i? Först och främst så blir jag inte älskad överallt. Sluta nu, jag är så ödmjuk. Jag tror väl absolut att jag... jag vet inte, det är jättesvårt att säga någonting konkret mer än att jag... Alltså jag har ju varit likadan sen jag har varit i de lägre divisionerna också. Och jag vet inte, just den här Degerfors-sessionen, det var någon kompis som sa till mig att det var typ som att du hade samlat ihop dig bra karma från alla andra klubbar du varit i och sen bara exploderade i Degerfors. Jag var inte jätteberedd på den reaktionen från klubbens håll och många supportrar och så heller. Alltså min telefon var sprängd med liksom fina meddelanden och allt möjligt. Så att det var, nej, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag är väl mig själv. Men hur ser du lite på Degerfors säsong då? För att det är klart, man har ju som vanligt varit väldigt starka på hemmaplan, och det är ju någonstans er stora styrka. Men nu mot Malmö så åkte man på den tredje stora förlusten för säsongen. Man har ju torskat med mer än 5 mål mot både
Häcken, IFK Göteborg faktiskt och, så konstigt. Och Malmö. Hur ser du på det, att det fortfarande är så ojämnt mellan hur man spelar på hemma och på bortaplan? Ja, hur ser jag på det egentligen? Just Häcken och Malmö, visst, det ska aldrig rinna iväg så där mycket, men de är väl kanske mer rimliga jämfört med Göteborg, om man ska vara helt ärlig. Nu krossar du mitt hjärta här. Nej, jag vet. Nej, men, nu när jag inte är i Sverige kan jag vara transparent och ärlig. Så att de får känns mer rimliga. Göteborg var inte helt rimlig. Och svaret på det är att jag har inget svar där heller. Jag såg en statistik på att vi inte har vunnit. Jag tror att på de här 2,5 säsongerna som vi har varit allsvenskan, att det inte, bortaspelet har inte varit bra. Och det tyder på någonting. Vad det är, det vet jag inte. Riktigt, men på Stora Valla så tar man ju poäng. Och på Stora Valla så är det ju, det är ju verkligen någonting som är kraft för föreningen och för oss spelare och hela den biten. Men ska man vara helt ärlig så måste ju den här borta biten bli bättre för att återupprepa de här magiska liksom höstsäsongerna när man bara gör det omöjliga möjligt. Det kommer ju komma i kappen, så att det är absolut ett problem, men som jag tror, jag tror och hoppas kommer bli bättre. Liksom, jag vet inte. Det är, ibland träffar man rock bottom och sen så kommer man uppåt. Det var ju som förra året också. Vi var ju sämst genom tiderna i Sverige. Liksom, och alla tyckte att vi alla var sämst. Och sen så lyckades man vända på det. Jag vet inte. Bortaspelet behöver skärpas till. Du, den här får man säga, komma från en miljö där det är väldigt familjärt till proffslivet. Är det någonting du har reflekterat över att, ja, hur stor skillnad det är just kulturellt? Vi har pratat med spelare som säger att kanske i internationella sammanhang så är det kanske mer jaget före laget. Vi hade Aymar Kär här som berättade att det var väldigt mycket tuffare i Italien och liksom vilka krav man ställer på varandra och att man ser varandra mer också som extrema konkurrenter om just de där bara 11 platserna som finns. Vad kommer det ställa för krav på dig? Men det är absolut, det kommer att ställa krav på mig. Jag menar, jag har varit i Sverige i alla mina år och nu är jag 28 och gör min första utlandssession. Men som tur är har jag lärt känna många som har mycket erfarenhet för, liksom, kring utomlandsvistelser. Så jag är lite förberedd på att jag kanske inte kanske ska fokusera lite mer på mig själv den här gången. Sen så kommer jag till ett land och en kultur där det är så extremt gästvänligt. Jag har bara varit här i en vecka nu med grabbarna i laget och alla runt omkring, och det är faktiskt någonting jag aldrig stött på tidigare. Sen så är det ju smekmånad i försäsong nu och säsongen börjar i augusti, och sen så när det väl börjar gälla om platserna, då vet man ju hur det blir. Det är ju samma i Sverige liksom. Så att, nej, men det är gästvänligt. Det är, folk bjuder hem en, folk kommer hit. De har ett äldre par som är anställda av föreningen som är så här extra mamma och pappa som tar hand om alla utländska spelarna. Jättegulligt. Hon kom senast igår med som en liksom matlåda med frukt som hon har skrivit. Det var så här, de är jättegulliga och gästvänliga. Och just Thailand, jag tror att jag kommer, det är ett skonsamt land för mig som gör mitt första utomlandsäventyr att komma till. Och det har jag hört från de andra spelarna också. Du, när Tobbe Linderoth blev klar för Galatasaray så blev det ett härligt mottagande på flygplatsen med den här gyllene stolen också. Hur var det för dig när du landade in? Var det många som stod och tog emot dig? Nej, det var inte en enda person. Jag kom ju till Bangkok. Och sen så var jag ju där i några dagar. Och då kände man sig som en liten myra i någonting extremt stort. Så att det var bara att träffa, men det var bra arrangerat ändå. Det var en chaufför som stod och väntade på mig med en skylt. Så att, då kände jag, nu har jag lyckats. Taxichauffören. Det kan man få på Arlanda också om du undrar. Det är bara ringa förboka flygtaxi. Men du är inne på det att den provinsen du ska till är ett riktigt sånt semesterparadis. Jag måste erkänna, jag var inne och kikade på lite bilder här innan vi ringde upp och snackade med dig. Och det ser ju riktigt, riktigt magiskt ut. Så att jag tycker verkligen du ska passa på att njuta och bara leva livet där borta. Bra land att åka till om jag vill ha polare som kommer och hälsa på och kika fotbollen. Verkligen. Också. Ja, jag håller med dig helt och hållet. Och gällande det här med att kompisar ska komma och hälsa på.
Jag har ju haft andra länder som har varit liksom aktuella. Och det har varit många av de länderna där alla är så här. Jag kommer inte komma, men så fort Thailand dök upp. Då var det hela telefonlistan. Om jag kommer november, december, januari. Såklart. Så det är väl gött att man kan ge tillbaka till alla nära vänner och liksom familj som har... De har fått lida lite, du vet, när man spelar i lägre divisioner, när man står på de här idrottsplatserna och bara regnet daskar en i ansiktet och de kollar på en. De försöker jaga sin dröm och de bara står där och fryser. Liksom. Mm. Och nu får de komma och njuta lite. Är vi här också välkomna att komma på besök? Ja, nej, men jag har pratat med Fabbe redan. Jag tänker att det här... Han ska inte åka någonstans. Det blir vi i så fall, så det är inga konstigheter. Ja, det ska vi absolut. Alltså, jag tänker att vi kör något reportage här, måste det bli. Ja, framförallt vore det väl härligt om Anders Nätterblatt kunde lösa så att vi får någon spons. Så vi kan flyga dit och så sänder vi fotbollsmorgon. En vecka. Alltså. En vecka ja, därifrån. Fan vad det var roligt. Sätta upp en sån studio där. Ja. Arbetsresa. Magiskt. Allt drar vi av. Men då kör vi igång lite senare på morgonen, va? Ja, det blir ju fem timmar plus. Man ser nästan där bakom klockan nu. Ja, det är väl två nu. Eller vad blir det? Tre? Två. Ja, klockan är två, fem timmar framåt. Ja, klockan två på ja, men det blir ju sju, det blir noll, sju här. Ja, precis. Det blir perfekt. Ja. Kan underbart. Ja, nej, det får det bli. Du, låt oss nu med det sista vi pratade om definitivt hålla kontakten. Lycka till. Och jag är full respekt för valet av land att vara proffs i. Bra val. Ja, tack. Och lycka till med försäsongen. Vi ska rulla vidare idag. Hej hej och ha det bra. Vi rullar vidare för att vi ska försöka avsluta den här sittningen. Ja. Mm. Jävla, du bara smattrade på slutet med härliga verkligen. Människor, eller hur? Verkligen. Ja, men det är så det ska vara. Superkul. Ja. Från Gustavsberg till Hua Hin. Ja. Vi såg ju att det var bäst täckning. Ja, ja. Det var ju inte i Gustavsberg. Nej, nej. Eller där var det okej i och för sig. Söder var värre. Söder var värre. Söder var sämsta täckningen hittills. Ja. Överraskar ju ingen egentligen. Förutom och Norrland. Norrland hörde om att det var skandal. Mm. Din kille? Ja. Såklart. Visst är han, om man nu ska ta, och inte alls vara raljant, men för djurgårdare så är det en som ni håller högt. Ja, verkligen. Alltså han var ju under, han spelade under några år. Nej, och sen gjorde sån här resa till grann, det är ju så mycket bättre med snuffperioden. Verkligen. Särskilt, hela det laget, superrättan, alltså Rasken och hela det där gängen. Ja. Var ju och Kapten Blod. Karlsson, bara härliga. Mm. Han borde vi ta hit någon gång, för han är ju superintressant. Exakt. Han är ju klubbchef i IFK Lidingö och gör ett jättejobb där ute. Mm. Och det kommer ju upp spelare från Lidingö hela tiden. Som, jag fanns som målvakter. Ja, och Vilgot Marshager som är snarare runt i Torino nu och så vidare. En jäkla fotbollsfamilj där med frun och det är mycket. Ja, precis. Elin Flyborg hette hon som spelade i Djurgården. Djurgården Älvsköter. Ja, precis. Ja. Var ju landslags. Vi vann ju både här och dam, både allsvenska guld på båda sidorna och kuppen de åren. Mm. Mm. Precis. Det var kanske där de... fann varandra. Det är på efter någon av alla dessa guldfester. Ja. Runt Stureplan där ni firar. Ja, exakt. Ja, exakt. Det är ju tryck som fan borta eller hemma på Dobb. Det händer grejer hela tiden. Så att gå in där. Nya program rullar ut av hög kvalitet. Mm-hmm. Dobb.tv. Och tryck ska ni också göra. Som fan på prenumerationsknappen på YouTube. Efter, ja. Oh ja. Vi närmar oss 20 000. Och imorgon så sitter jag här tillsammans med unge herr Timell och Niklas Niemi. Mm. Och då är inte Niemi. Vilken torsdag? Nej, det är jag och Timell än så länge. Det är, vi måste få in en till. Exakt. Men maraton Niemi. Men Hasse Mattisson tror vi är klara. Som, och ja, mobilen dog där. Ja, ja just det, så det var inte täckningen. Ja, han säger nu, han försöker skydda sig. Kör in i tunneln. Ja, kommunen som har tagit av sig. Ja, exakt. Ja, upp där. Dålig marknadsföring. Ja. Dålig kräm helt plötsligt. Precis så. Ja. Två hål i väggen funkar inte riktigt på Söder. Det låter som en bra torsdag i alla fall. Inte riktigt lika bra som onsdagarna. Men... onsdagarna med er är ju fantastiska. Det här är ju liksom någon form av...
Ja, men det är och med myggan såklart. Ja. Mitt veckan toppen liksom. Ja, precis. Och myggan kommer hit imorgon också. Jag kommer hit imorgon. Ja. Okay. Exakt. Det blir en helsittning med myggan också från 7 framåt. Tidigt. All right. Ja. Tusen tack för den här morgonen. Vi ses imorgon. Hej hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris.